Fotbollsmorgon presenterar. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon, hjärtligt välkomna ska vara till Fotbollsmorgon, 15 mars, vecka 11. Vilket jätteprogram vi har framför oss, Per. Ja, verkligen, verkligen. Ja. Och det känns som att vi kommer rivstarta och så kommer vi bara hålla i. Ja, två visst. Timmar. David Fjäll heter jag, Per Frykebrant sitter där, Julia Frändfors är på väg in, men framförallt Bosse Andersson är här. Det här är jävligt roligt. Vad kul! Ja. Ja. Du var ute och gick här på morgonen. Ja. Måste komma igång nu. Ja. Är det någon form av så här, grej du har fått för att gå varje morgon? En mil eller? Inte varje morgon, ska jag inte skryta med det. Det har varit lite hack i kurvan sista två. Men jag försöker gå och vakna. Så då går jag ut vid 6:30 bara. Du, svinmäktig match imorgon. Dock ganska jobbigt resultat där du fick det där 2-0-målet emot er. Men fullt görbart att vända den. Jag tycker inte att Bosnien var så mycket bättre som en del kanske säger, utan att det var en ganska jämn match. Ja, men jag tycker vi gjorde mycket saker som är bra, och då gäller det ju sådana där matcher, så har vi varit med och spelat under hösten förra året, så gäller det att vara klinisk i vårt egna straffområde och inte bjuda på någonting, och sen gäller det att ta vara på de chanser när man får där framåt. Vi hade fullt tillräckligt med chanser att göra mål, och jag tyckte perioden när de fick målen så var vi ändå så att säga, kändes det tryggt, och så dyker det upp en fast situation. Vi visste att de är grymt duktiga på fasta situationer och lägger mycket tid på det. Så det kändes lite snöpligt när det var en sån här frispark längre ut, och sen 2-0 målet. Ja, sen kan man ju också säga att vi var lite slarviga, för det kunde ha blivit 3-0 också. Kanske, men 2-0 mål. Jag tycker att de som hänger Hampus i det här läget är lite snett på det, för att bollen kommer så plötsligt till honom. Mm. Ja, fotboll är svårt. Och ja, liksom, men det är killen bakom som gör det bra och får en pet på det. Och sen så smäller det till. Hampus tycker inte jag man kan blama i det läget. Nej, situationer, det är alltid svåra situationer i fotboll. Så att inga... Vi har 2-0 och vi vet vårt uppdrag. Vi låg under i söndags också i halvtid med 1-0. Och då gäller vi att vi vet att vi gör 1-0 i första. Mm. Vi vet att vi är starka hemma, kommer ha ett grymt stöd. Vi vet också att jag är helt övertygad att Lars Bostan kommer att backa hem och ha stor respekt och komma upp hit, och två mål i fotboll är inte allt för jävla mycket, utan genom att han tog bort den här bortamålsregeln så känns det lite tryggare. Det är fan det bästa som hänt i fotboll. Ja, sen slopen utav bakåtpassningen. Ja, jag känner nu i det här slutspelet, alltså man kollade igår med liksom Leipzig City, alltså den lever ju mer eftersom att bortamålsregeln inte finns inför ikväll med Liverpool. Och er också. Det, man känner verkligen, jag var ganska tveksam när man tog bort den. Jag var också tveksam. Men liksom det här ställningskriget, schackdraget, det blir ju mer ett schack och taktiskt. Nu är det ju liksom mer öppnare. Mm, precis. Inte Leipzig, Manchester City öppen, men... Den var öppen tills Håland började. Hur nöjd var du med hans 5 mål igår, Julia? Skrek och grät. Du gjorde det, va? Alltså det var... Du är så jätte... Vad fan håller han på med? Ja, du är så jättekär i honom. Ja. Jag har hjärteögon nu när jag pratar om. Ja. Nej, men det är ju galet. Jag satt ju in podd och sa, och det vidhåller jag, att det finns ju bättre fotbollsspelare men inte bättre avslutare. Ja, han är fantastisk. Han vill ju hela tiden avsluta och man ser han. Alltså. Ja, det är fantastiskt. Min kompis Peter Mörk, han bor ju i Brynä i Norge. Han var ju fotbollsspelare i Djurgården och flyttade dit. Sen har ju blivit kvar där. Han är tränare i Brynäs flicklag. Mm. Och där spelar ju hans lillesyrra. Och gör också mycket mål, eller? Ja, hon har gjort nu rekordmål. Ja. Det är kusinen och syrran. Och fan, ja, då är det så, våra coach där, och så står pappa Håland och
Det är inte lätt att vara coach då. Men jag har hört att lillbrorsan ska vara bra också. Nej, men det var väl kusinen? Eller kusinen är det? Tjåland. Albert Braut Tjåland. Ja, jag orkar inte. Nej, inte jag heller. Det är alltså, man kan ju inte ta dem seriöst. Kriminalisera den där jävla familjen. Det ska man göra. Det är som de där norrmännen som är ute och springer också. Vad de nu heter. Som springer, håller på med friidrott. Ja, exakt. Någonting heter han nu. Ja. Ingebretsen eller någon liknande. Också sån här familj. Det har bara blivit konstigt uppe på ett berg. Att fått ja, det har blivit... Det är någonting i vatten. Ja, det är det. Och så är de så här svinbra på någonting. Och så blir det så här, det är deras grej att hålla på med. Men du, Jesper Karlström, var han dryg efter matchen och liksom retades lite grann? Eller hade han vett nog att hålla käften och inte börja... Nej, absolut. Vi har stor respekt för han. Det har varit med i glimt i ögat och han har varit väldigt skönt. Så. Sen om Magnus och han hade en liten diskussion. Men det är kul ju. Ja, det är lite roligt. Men det kan jag inte säga. Han vet också att det är svårt att komma upp till Stockholm och möta oss. Självklart är de glada med... Där och då med att de hade 2-0. Gjorde 2-0 och det är klart att de var... Det var klart att det är en stor match för han. Det är mycket liksom det trycket där i Lesch och liksom det Europa för dem. Det är en stor grej också att vara i en åttondelsfinal i Europa för dem. Så att, nej, det tycker jag inte. Utan vi ska göra hans baka och nervösa så vi kan vara lite dryga. Jag tror vi skulle vara lite drygare om vi hade gått vidare. Men du, jag tänker på, vi pratade här när du kom in om underlaget, så hade jag lite synpunkter på det. Att det är liksom, det är det här sanden som ligger istället för gummikulorna. Det är väl klart att om man hade haft gummikulor hade det varit bättre underlag. Det är väl ingen snack om saken. Ja, jag är inte expert på det där, men däremot så kan man ju säga, eftersom jag har varit på Tele2 i 10 år nu, så är det några saker som man kan reagera på. Det är att det är mycket längre gräs. Du ser att bollen går långsammare och bollen går lite, om den går ner så blir det lite kurvor. Och sen framförallt om du ser som tv-tittare eller så ser du att det splashar gruset. Och det är liksom det är man inte riktigt van vid konstgräs. Inte i vilket fall på en elitarena. Det finns mängder av sådana här planer på kanske lite allmännare ytor där det spelas fotboll året. Och sen är det det som du egentligen inte säger. Det är ju det att det är brännskador. Mm. Och det ser man ju i tv att det är skrapsår och etc. Det såg man ju fast det var i måndags också. Och det har vi upplevt själva. Så att det är klart, det är några saker som är annorlunda än det tidigare gräset. Och det går kanske lite långsammare som du också sa. Men ja, det är som det är. Så att vi får köra på det här. Men hur mycket av det kommer liksom försvinna i takt med att man ska... Nej, men det är väl så. Det är väl det. Ja, det är... Det är olika grejer. Jag tror de här 10 så är det 10 olika. Några kommer lägga sig, några kommer stå. Det kommer att hålla på ett bättre. Och den kommer, ju mer den används kommer den lägga sig. Men eftersom Tele2 är ju en matcharena i stort sett. Det som är bra är att vi får träna väldigt, väldigt mycket där. Det kommer att ta en längre tid än vad det tar för en plan som är där. Som brukas med lite mer matcher och mer träningar och mer lag som är aktiva på det. Du, vill ni höra något roligt vad som hände med konstgräset som tidigare var på Tele2? Mm. Det är faktiskt helt sjukt. Lagt ut i Solna, hörde jag. Nej, ännu bättre. Det, så här, ja, exakt. På Friends. Nej, men så här är det. Igår så hade vi ju Victor Norén här, alltså musikern som var här. Och det visade sig att Fabbe Ahlstrands mormor och Victor Noréns mormor var polare från Väddö. Från länge Roslagen till... bygger ja, på det. Eller hur? Ja, det är där det händer. Och sen så hörde Kimmo Heiskanen av sig, som då är styrelseledamot i Väddö IF. Mm. Och han berättar att där ute på deras Vikingalundens B-plan, alltså en konstgräsplan, där ligger Tele2 Arenas gamla plastgräs. Ja, det är perfekt. Och vi har ju så jäkla mycket Djurgård där ute i Emstad på Väddö. Och så det är perfekt. Ja. Och Väddö är lite på gång. De gick upp i seriesystemet. De är på en låg nivå. Men ändå? Ja, absolut. Det är väl bra att de brukar dem. Ja. Och att man tar hand om det när du åker till en soptipp. Så att det är perfekt. Och det gläder mig extra att det är ute i Roslagen och mina hemtrakter. Men det är deras B-plan alltså? Ja, exakt. Ja. Ja, precis. Det, ja. För Friends gamla naturgräs ligger nu på deras A-plan. Nej, det kan jag säga. Jag har sett den fotbollsplanen. Jag såg en tv-sändning när Väddö spelade den planen. Ja, de såg ungefär likadant ut. Alltså, men jag tror inte det är Friends. Den har legat där i alla år.
Ja. Nu är vi med oss Behrang Zafar. Vill du vara med och prata med honom? Eller så ja, jag tycker han är skön. Ja, han är en riktigt bra kille faktiskt. De flesta känner ju till honom från MFF och FC Basel. Som en, man säga, jävligt bra ytterback. Och gjort landskamper. Men och sen från Lund, ska vi säga. Mm. Fina Lund är han ifrån från början. Inte Malmö, det är viktigt att poängtera. Men sen så efter karriären så switchar han över. Och nu jobbar han tillsammans med en riktigt bra gäng. Det är Petter Andersson, Marcus Rosenberg och Behrang Zafar. Alla kör jobbar som agenter. Mm. Du kan inte tänka mig en mer sympatisk agentliga. Nej, de hade jag valt. Ja, också. Eller hur? Ja, med tanke på vilka andra alternativ som finns där ute. Ja, men hur som helst, Behrang, välkommen till Fotbollsmorgon. Hur är läget med dig? Och framförallt, hur har din relation med Bosse Andersson varit genom åren? Den har väl varit fin. Inte något speciellt. Vi träffades för inte så länge sedan. Jävligt skönt snack. Bra häng. Väldigt trevligt. Ja, det är inte de mest sympatiska eller bästa kontakt med Afnusberg, men det är en skön kille. Ja, exakt. Jävla bra. Jag har hört mycket gott om han. Jag har inte fått känna på det själv, men jag har hört mycket gott om han. Dels via Mattias Gonsa och Mange Eriksson och sådär. Att han är en uppskattad, men jag har aldrig känt av det. Men jag tycker han är fair play ändå på när det är matcher och grejer och sådär. Hör han vad han säger också? Ja, okej. Okay. Ja, det är bra. Men jag kommer imorgon. Nej. Vill du? Jag kör på. Ja. Nej, men det är bra. Ja, ja. Ja, visst. Ja, men där är också Marcus Rosenberg och Rasmus Bengt som glömde jag bort i Full Potential Agency. Vad är det som gör er unika? Inte Rasmus Bengt som var. Nu försvann han där. Vi vann sig. Hallå, hör du mig? För helvete. Ja. Bra, nu hör vi dig tror jag. Hör du mig? Nu. Vad är det som gör er unika? Jag tyckte du sa Rasmus Bengtsson. Det kan inte stämma. Vad sa du? Petter Andersson. Precis. Marcus, ja, Petter. Ja, och sen så har vi Daniel Larsson också med oss. Daniel Larsson också. Hamnar in där. Ja. Saken är det att vi, när vi började den här agenturen så tänkte vi väl oss mest att vi skulle försöka skilja oss så mycket som möjligt från alla andra agenturer. Vi har långa karriärer bakom oss och vi vet väl egentligen hur det har varit som fotbollsspelare, vad som har gjorts för oss och inte gjorts för oss och vad som krävs egentligen. Det är inte så lätt att bli proffs, det är inte så lätt att spela fotboll och ta sig hela vägen och uppfylla sina drömmar. Men med rätt personer, med rätt människor runt omkring sig så förhoppningsvis så kan vi hjälpa till att optimera möjligheterna till att ta sig hela vägen. Liksom. Och ta de rätta stegen. Så här är det idag att många vill skynda sig med att bli proffs. De vill ut i Europa men är kanske inte riktigt färdiga med allsvenskan. Och sen så när de väl kommer ut i Europa så tar de för stora steg. Och risken är oftast att du hamnar på bänken, spelar inte matcher och sen så är du tillbaka i allsvenskan. Och det är lite det vi vill kanske komma bort från. Ta de rätta stegen, framförallt vara klar med allsvenskan och sen så bygga sakta en lång karriär som man kan vara ute ett långt tag innan man sen ska återvända tillbaka. Skönt för dig Bosse att i relationen med agenter att det är någon som har spelat, du har ju spelat själv och så pratar du om spelare som är aktiva och liksom söker en dröm, om den motparten agenten också fattar, blir det liksom ett annat samtal då? Ja, men det är klart. Det som man känner varandra, Marcus Rosenberg och alla de här killarna har ju en lång erfarenhet och kompetens genom att de har varit proffs själva. Jag tror det är mer nyttigare för spelaren än själva dialogen med klubben. Sedan så är det ju så när man aktiverar och lägger plan när en spelare kommer till oss. Hur gör man? Att man är överens om den. Att vilken miljö man ska komma till eller etc. Så i mer i vardagen, men för spelaren är det ju extremt viktigt att ha den kompetensen där många av de här spelarna, killarna har varit ute och haft en lång karriär. Det är klart att det är en trygghet. Mm. För det är ganska tufft där ute i Europa och hitta klubbar. Men som sagt, att ha en långsiktig karriär är ju
det som är viktigt. För man kan ju spela fotboll längre upp i åldern. Och det har de här killarna bevisat. Mm. Mm. Bering, du var inne där på att så här, hitta ett liksom, ja, men, lite mellanväg efter allsvenskan. Det känns som att det har hänt lite där. Precis, att förr var det mer att Holland var liksom det självklara nästa steget. Och nu på senare tid är det mer som att man har hoppat det och gått direkt på liksom, Tyskland och Italien och lite större ligor. Och det har inte, ja, men det inte fallit lika väl ut, känns det som. Vad skulle du säga idag är det bästa mellansteget från allsvenskan? Ja, men det finns ju Holland. Det är fortfarande ett jättebra steg att ta. Schweiz är en bra liga också att komma till. Schweiz är Bundesliga. Att egentligen hitta de här stegen som kanske inte är liksom för stora. Så här, problemet är att du får aldrig... Nu är detta min åsikt, så ni får ta det hur ni vill. Du får aldrig hamna på bänken någonstans och sen sitta och nöta bänk var du än kommer ut. För då blir det... Alltså, det händer något med din utveckling. Du stannar upp lite. Du ska alltid söka ställen där du vet någonstans att du kommer få speltid. För när du väl får speltid, då fortsätter din utveckling. Och därför, när du väl väljer att komma från allsvenskan till Bundesliga eller till Spanien, Italien... England är inte många som går direkt till. Men det är alldeles för stora steg. Det är bara en del spelare som kanske skulle klara det liksom. Men Polen har också blivit ett sånt steg som är också bra. Du har några lag där också som presterar på hög nivå. Det fick ju Djurgården känna på. Ja, men något som jag undrar över, det är ju, vi hade ju Stefan Andreasson med förra veckan. Och just att lägga den långsiktiga planen för spelare, så känns det som att emellanåt känns det som att klubben och spelaren har en plan. Och sen så kan det bli så antingen att man byter agent eller agenten är liksom inte ens... Alltså de målar nästan upp klubben som något ont. Hur brukar det liksom vara för dig, Bosse? Nej, men jag tror det är viktigt om man kan titta på att det är viktigt att man kommer till en klubb där det finns en tanke på... Där tränaren har en plan för spelaren och sett den och klubben har en långsiktig plan. Vi pratade precis om England, Hjalmar Ekdal till exempel... Eller Isak Kien som vi släppte i somras. Det är två spelare som kommer från Allsvenskan. Som spelar i Serie A och nästan i Premier League. Och jag menar, den dialogen, det är ganska kul med Hjalmar Ekdal. Den tog ungefär 5 veckor innan den processen när vi inleddes. Men vad var avgörande för han, det var när Vincent Kompany, är den dialogen. Och det kan man ju säga, 2 veckor när han är där så går han in i startelvan. Och har spelat 8 matcher nu där. Det var inget vi trodde. Och jag tror inte han själv trodde det. Utan där finns det ju liksom en... Nej, men vi köper den här spelaren för att han ska spela här. Och det är klart att kommer in i det där. Sen tror jag man får vara van att man får sitta på bänken. Men att det finns en idé och det finns en långsiktig grej. Det är väl Jesper Karlström ett ypperligt exempel på att... Han har förlängt sitt kontrakt och det är ju liksom en totalt bärande spelare. En av Isak egentligen, så är det Jesper Karlsten som är ledarna i laget. Mm. Och det är klart att det är en nyckelroll. Han trivs extremt bra där nere. Och sedan så är det en svår bransch det här. Men jag tror också det som du var inne på Holland och Belgien där. Så är det många klubbar som har haft lite tuffare ekonomiskt. De här klubbarna som alltid gjorde affärer kanske inte är på den nivån längre. Mm. Groningen är en sånt exempel. Och jag tror de också drabbas hårdare av coronagrejerna. Vi har varit ganska förskonade av det i Sverige. Men det är många klubbar som har tufft där. Tufft ute i Europa. Och man ska ha stor respekt för andra ligor som har gjort det väldigt bra. Polen är en av dem. Men du, Merang, det här problemet som att ni kan lägga upp en idé kring en spelare och sen så kommer det en klubb från en liga som kanske inte ni tycker är lämplig, men pengarna är så pass stora. Liksom hur kan man övertala en ung person att inte välja pengarna i första läget utan vara mer långsiktig? Jag tänker att det måste vara den svåra delen. Ja, men det är klart, men alltså... Saken är, innan vi går in i ett samarbete med någon så är det väldigt viktigt för oss också att hitta de rätta karaktärerna. Hitta de spelarna som har kanske lite vårt tänk. Spelare som alltid väljer utvecklingen av sin fotboll kanske först. För så är det, vi förklarar väl ganska tidigt för våra spelare att det finns väl inga...
fattiga, duktiga fotbollsspelare. Så se till att bli duktig, så lär pengarna följa efter. Och ju bättre du blir, ju starkare du blir mentalt, ju längre upp kan du ta det liksom. Och då kommer de här pengarna. Men att bara hoppa på första, bästa eller största, det rekommenderar vi aldrig. Och framförallt så gör vi ju mycket research innan liksom. Vi tar inte, vi vill ju gärna ha en hel del klubbar som är efter våra spelare, och sen därifrån tillsammans med spelaren försöker hitta det bästa alternativet. Och oftast är det inte den klubben som betalar bäst eller så här liksom, utan det är mer den klubben som visar störst intresse, som visar upp en plan som där tränaren kanske är involverad, och hela klubben på ett sätt som visar verkligen att oj, den här spelaren vill vi ha, vi har en långsiktig plan, och hos oss så kanske det bara är ett mellansteg och han ska vidare till nästa efter han är färdig hos oss liksom. Och det är lite väl, så vi pratar med spelarna också. Du är ju expert också. Ditt kära MFF åkte ur kuppen, så blir det inget Europaspel i år. Hur stort problem är det för Malmö? Ja, alltså, de har lagt bakom sig nu. Det är trist, så är det. Så för att vara, det är ju extremt speciellt att vara MFF. Du har alltid pressen på dig att vinna allt, spela i Europa och så här liksom. Och det har varit en tuff period för Malmö, men nu med Henrik Rydström så tror jag att man bygger nu någonting långsiktigt. Man får in i Malmö har vi alltid haft de bästa spelarna i Sverige. Men under de senaste åren så har vi inte haft kanske de absolut bästa tränarna. Men nu med Henrik så tror jag, Henrik är en tränare som både jag och Mackan tidigt pratade om och tyckte hans filosofi, hans sätt att tänka på, men framförallt hans förmåga att nå ut till alla spelare, bygga ett lag, tala ett språk, ett vinnande språk liksom, som passar Malmö jättebra. Jag tror det är dags nu för Malmö att bygga någonting långsiktigt för att vara den här klubben som dominerar allsvenskan och framförallt som är ute i Europa i en snar framtid igen. Innebär det att ni kan ta ytterligare ett mellanår innan Henrik har fått liksom allting på plats, eller gäller det att vinna nu med en gång? Så är det. Det finns ingen ta det lugnt i Malmö, tyvärr. Malmö kommer alltid vara piskade till att vinna. Och det är en del av att vara Malmö FF. Det rinner genom vårt DNA. Men jag tror det är nyttigt oavsett hur det går. Man måste ge Henrik tid. Man måste ge honom möjlighet till att bygga någonting. Man måste ge honom tid att få igenom sin filosofi. Och nu, just nu så har han hela klubben bakom sig. Och jag tror det kommer bli riktigt bra i längden. Härligt. Tusen tack för att du var med den här morgonen, Berang. Alltid spännande att höra ifrån. En inblick i agentvärlden lite grann. Och även lite tankar kring Malmö. Fan. Tack så mycket. Tack. Det är väl fortfarande så att Malmö är laget att slå? Alltså man ser till förutsättningar. Eller är det ni som är laget att slå i år? Nej, det tror jag inte. Malmö har ju förutsättningar och skapat sig under de sista dryga 10 åren på en unik position. Det är klart att det är ett tufft slag för dem att inte vara med i Europa. Det är något som man alltid vill. Ekonomiskt så klart de hanterar det här. Men det är ju så att så här är det med fotboll, att man kan ha planer och det kan kännas bra. Liksom. Det svåra är att liksom, du måste kvalificera det där. Det finns många andra bra lag. Vi är också en sån situation att man vill vara där. Vi kommer ibland att misslyckas. Vi kanske inte kommer till Europa varje år. Vi kommer inte gå till gruppspel. Vi kommer inte missa Europacupspel någon gång här i framtiden. Det är en del av grejen och det gäller att kunna hantera det och hålla ihop det. Så att, det var ju skönt för oss. En jävla, jag tror det var en viktig seger i söndags. Dels att vi kom från en sådär. Jag tror alla kände att vi kunde gjort bättre i Lärsposten. Haft ett lite bättre resultat. Att vi ligger under i halvlek mot Malmö. Och i och för sig så visar vi att vi liksom, ja, redan i första halvlek att vi var på väg in i matchen. Men i andra halvlek och framåt så var det. Vi är det absolut bättre laget och lyckades till slut kvittera. Och även kvittera på extra tiden och i sista minuten. Så det är klart att det är fotboll i marginaler och små marginaler. Så att vi är tacksamma. Och jag tror det var en jävla viktig boost för oss. Den här
segern som vi fick med oss söndags framförallt till imorgon. Vi måste kolla på Julia, vilka ser du som de största liksom, hoten mot ditt AIK i år? Djurgården. Det är det. Men det känns så här, nu är det två lag att slå. För att förut har det varit där, man har satt upp Malmö på den här pedestalen. Livet. Och så har liksom alla andra varit runt omkring där. Nu är det Malmö och Djurgården, det är därför matchen nu senast i söndags var ganska stor. För att det är liksom, de två så här, moderna giganterna. Så, nu kommer du kanske inte tycka att, du kanske önskar att du hade samma kassa ibland. Men vi har en bra kassa i vilket fall, och vi kan driva en klubb på vårt eget. Och vi har liksom, vi hade årsmöte igår. Vi gjorde ett fantastiskt ekonomiskt resultat. Vi har 25 000 medlemmar som äger den här klubben. Vilket varken ni har både i söder eller i Solna. Så att vi har extremt stolthet. Men vi är också ödmjuka för att det är ganska tufft att driva en fotbollsklubb. Att vara med där uppe. Det är inte alltid man är det. Men det var en skön känsla igår på årsmötet. Och det finns ett fantastiskt resa vi har gjort. Mm. Det är egentligen en sjuk resa. Jag kommer ihåg när ni kom tillbaka och så att jag pratade med Henrik Berggren som är vd då och ser att liksom första året var det egentligen bara rädda klubben. Alltså när ni började andra vändan. Mm. Alltså rent ekonomiskt. Och sen var det på något sätt år noll. Det var ju liksom att bara försöka hantera det. Och sen så liksom den här resan successivt bygga med Pelle först för att få någon form av stabilitet och sen vidare. Så att det måste ju vara en av de häftigaste lag- eller klubbyggen som några har gjort. Det är det som du och Henrik och med några andra har gjort. Ja. Absolut. Men det är klart vi känner stolthet över det. Och det är klart, hade du sagt det för 10 år sedan, nu är det lätt att säga så. Men det var inga lätta år den första andra året. Framförallt så gjorde vi jävligt tuffa beslut. Och vi klarade oss kvar i Allsvenskan och skapade oss långsiktiga möjligheter, och det var vi ganska tydliga med. Vi trodde på det, men kanske inte det resultatet som igår heller, men att liksom att vi går till gruppspel. Okej, vi hade det som dröm och sådär. Men det är klart att säljer du fotbollsspelare och spelar i Europa, då går det jävligt snabbt ekonomiskt. Och det är bara att titta på Malmö, de ligger en bit framför oss, men vi har skaffat oss otroligt bra förutsättningar att vara med där och utmana med de andra skickliga lagen runt omkring oss för att vara mer träffsäkra att vi ska vara med och delta i Europacup-spel och ligga i toppen av Allsvenskan. Alltså, det dök upp igår med Häcken och Per-Mathias Högmo att Midtjylland är intresserad av honom och att det börjar vara någon kontakt däremellan. Det vore väl ganska jag har sagt det, illa jag för jag dem. Jag hoppas att det är klart innan söndag. Lämna jag. Jag har ringt upp honom. Ta Midtjylland. Svinbra. Jag har skickat det. Jag hoppas det är klart innan. Jättebra möjlighet för det. Det här får du inte. Det här kan måste du plocka beslut. Åk direkt. Ta med någon ut på den här med centrala mittfälten också. Ja. De behöver utvecklas. Kan vi ta lite av den extra kastarna och ge bonus där? Ja, visst. Ja, absolut. Men vad är det som lockar med danska ligan för folk? Alltså, är den så mycket bättre än våran? Om man tänker som tränare eller spelare. Nej, men det är klart att det är några saker som lockar. Framförallt ekonomin. Sen har du ett ganska förmånligt skattesystem. Kommer du dit som utlänning och är skicklig på fotboll så skattar du på ett lite annorlunda sätt. Och sen finns det ju några klubbar här har ju amerikanskt ägande. Jag tror det är rätt många klubbar i Danmark som har amerikanskt ägande. Man är en satellitklubb till någon annat också. Midtjylland är väl en klubb som har varit väldigt skickliga på att sålt fotbollsspelare och har gjort det även i vintras. Och sen så det som är då överraskande att man kommer med största sannolikhet få spela ett negativt nedflyttningsserie. Och det är klart att efter man har haft diskussionerna med som sen som förra vintern med Edvard Chilufya som gick dit och sådär. Så är det liksom lite förvånande, men det också tyder på att det är ganska svårt att driva en klubb, sälja fotbollsspelare, även för dem i den rollen och egen kedjan så att säga. Vi har Brøndby också som har amerikanska ägare som riskerar att spela nedflyttningsserie. Och det är klart att jag blir stolt över svensk fotboll att vi har den strukturen vi har. Liksom att man har 4-5 klubbar runt i Europa, man är en i Danmark och en och där. Jag är skeptisk till det där. Vi ska vara jävligt stolta för svensk fotboll. Men jag tänker också, en grej som de är bra på, det är ju att ta betalt för sina spelare.
när kommer vi upp och börja kunna liksom utmana med de siffrorna? Alltså... Nej, men om vi kontinuerligt har lag som spelar i Europa, det tror jag. Och spelare kanske har lite mer tålamod, för det blir ju som ett andra steg. Om du tittar, Daniel Lamartey kom till oss, går vidare till nästa steg. Ja, det är klart att då blir de en steg som, om de har andra lag som spelar i Europa. Och sen har du ju liksom, ibland gör de ju affärer med sin egna klubb. Och då, ja... Ja, pengar skickas i samma system. Man måste granska det där, men det är ju klart att de har varit skickligare på och sålt spelare, och sen har de haft ett mer flöde till kanske större ligor än vad vi har. Men vi är på gång. Vi har en i Serie A, vi har en i Premier League, och det är klart att det är en viss skillnad om du spelar i de ligorna och sådär. Så får vi nöta på bara. Svensk elitfotboll har väl det här projektet, vad är projekt 500 eller vad det är, öka intäkterna från spelarförsäljningar med 500 miljoner inom några år. Vad, inkluderas klubbarna någonting i det, eller hur ser ja, det ut? Ja, jag ska driva på att sälja fotbollsspelare från Djurgården etc. Det, jag vet, det är en jävla kamp. Det är svårt, det är ingen lätt grej, och det gäller att se till att de kommer till rätt ligor. För våran del så har vi, ja, vi har sålt spelare kontinuerligt, och det har varit ganska bra som vi kan göra, utveckla vår klubb. Och sen så behöver vi inte jämföra oss med andra. Eller, men jag tror att det är viktigare om vi lyckas i Europa. Vi har spelare som är här långsiktigt, att liksom kanske tar de här större ligorna, att man har ett lite mer tålamod. Ja, då kommer det att komma också. Det är självklart svårt att sitta här liksom och recitera andra klubbar, men Blåvitt är ju på väg med en resa uppåt sådär. Men det känns inte som att ni hade ju lyckats köpa det här tålamodet under er resa tillbaka till toppen. Det känns som att de liksom försöker hoppa över några av stegen som ni gjorde. Kan du se utifrån att de borde göra på det här sättet utan att gå in på exakt detaljer? Nej, men det är klart. Man kan reagera och följa med. Så att säga. Vi var ganska tydliga. Vi lovade inte guld och gröna skogar. Det kommer att bli några jävla tuffa år. Jag tror det var viktigt för oss, som jag säger, liksom att det är viktigt för oss som klubb att äga de besluten och skaffa den handlingsfriheten att liksom, och ha de förutsättningarna. Och då måste du skapa det själv. Men det är ju så att tålamod, vi har också varit pressade i situationer, vi har legat ner på nedflyttning och gjort saker, så det är fan inte lätt att driva fotbollsklubb, kan jag säga. Det var skönt. Men så att man ska ha stor respekt för det, och det handlar ju om det, jag tror inte så starkt tålamod i Midtjylland nu heller när man ligger i nedflyttningsserien, fast man kanske inte har den supporterskaran som möjligt. Men det är väl att göra någonting tillsammans, och som Henke sa igår på årsmötet, att vi har passerat 25 000 medlemmar, vilket är helt jävla sjukt, och också då har en bra verksamhet där vi kan liksom, vi ska inte vara någon bank, och vi ska satsa på att utveckla klubben och inte bara med fotbollsspelare, utan det är så många andra saker som hänger ihop. Så att, nej, man, det är lätt att tro, och så sätter man upp en egen press och så tror man att man kan gå igenom några steg. Det kan man säkert göra något år, men jag tror att det är svårt på sikt att göra det. Jävligt roligt när du sitter och diskuterar med Hellas Verona där med Isak Hie när de vill prata med ägaren. Ja. När du... Nej, du var i Basel. Jag var i Basel. Ja. Vem vill du prata med? Man, kvinna, ålder? Nej, det där är en bitter tagg, kan jag säga. Det där fattar de inte. Och jag tycker det är lite, alltså, det är så lätt bara med pengar och säga, ja, men vi sa okej, men sådär. Men nej, det var Basel, inte Verona. Så att där gick propparna, kan jag säga. Och Filip Rolke, som tillhör Basel, så som vi haft en diskussion med, så märks det där fortfarande, kan jag säga, den där kommentaren till. Ja. Är han på väg till er nu? Är han klar? Ja, men han är ju här och vi ska lösa det, och han kommer att bli klar för oss, och det kommer vi göra. Men ja, det där är ju liksom lite så här konstigt, de fattar inte det. Det finns väldigt få som fattar det liksom. Men vad det är, säljer väl du ta beslut? Nej, men vi har medlemmar och det är ganska kul att reta dem på. Du nämnde årsmötet där igår. Hur gick diskussionerna kring ordförandevalet i SvFF? Ja. Ja, men jag ska inte förekomma. Du ska vara medlemmarna, men Djurgården har klarat tydlig bild för det. Men du är medlem, så du kan ju berätta. Ja, men... Du är en av ägarna. Nej, men det är väl klart att det diskuteras det som du har gjort säkert på alla andra motionerna som var med att resa och grejer, att vi ska främja för att vi ska kunna ha mycket borta publik. Ja. Sen så tror jag ni fattar det, vad Djurgården står i den läget när det gäller förtroendeval.
för de fyra röster man har. För det är intressant där. Vi får ju se den dagen det är årsmöte, vilka kandidater och hur det ser ut. Men det är intressant där, för jag gick igenom vad de olika förbunden och klubbarna som var de tänkt att lägga sina röster, att bredden verkar lägga på Reinfeldt. Mm. Men allsvenskan och en del superettanklubbar verkar backa Lars-Christer Olsson. Så att det verkar vara en tydlig spricka inom svensk fotboll där eliten på något sätt går åt ena hållet medan de andra går åt annat håll. Varför har det blivit en sån uppdelning, tror du? Nej, men jag tror att det är svårt att driva en fotbollsklubb om du rent generellt. Sverige är ju en där förening har en ganska stor roll i lilla, där vi växte upp, att man hade en tillhörighet, man spelade fotboll eller man kanske gav ut och spelade pingis, eller det fanns ett nav, ett förening som tog ett ansvar i samhället eller byn eller föreningslivet av varje extrakt. Jag tror att man har tappat väldigt mycket idealism och ideella krafter som var passionerade, tog ett stort ansvar för både för barn, bygden etc. och grejer. Och det tror jag blir mycket, mycket tuffare att driva en fotbollsklubb eller en idrottsklubb rent generellt. Det är inte bara i fotboll, utan det jag tror det är även i ishockey eller många av idrotter. Och sedan så är det en utveckling på att fotbollen har ju blivit en proffsliga. Det är ett yrke, det är mycket folk på matcher. Och sen är det fotbollen har ju den strukturen i Sverige att det är distrikten och föreningslivet och elitklubbar och damfotboll. Och så liksom, ja, det är klart att det blir spänningar däremellan. Mm. Mm. Men det är inget att göra med den här Göteborgsmotionen som jag menar, Lars-Christer har varit lite tveksam kring som Reinfeldt vill inte ha sagt så mycket om. Den Nej, men det är klart att motionen kan ju splittra. Och den här, ja, den är väl kontroversiell. Mm. Och sitter och säger så här att vi tycker vi har gjort ett väldigt, väldigt bra jobb i Djurgården, men på olika sätt. Vi har ökat medlemsantalet, vi har ökat publikantalet, vi har ökat sponsorintäkterna etc. Vi tycker ju att vi har gjort det på ett bra sätt som vi har gjort. Och det är klart att, men det pratas mycket pengar i vår värld, spelare, klubbar etc. och allting. Och så är det klart, det är jävligt tufft. Och jag har kompisar som är aktiva i den klubben som jag växte upp med som spelade Division 6. Liksom. Är det Rå? Nej. Rå, fast sluta. Rö. Och det är klart att är man ordförande där får man nog ta ansvar för ekonomin, man får tvätta kläderna etc. Och det är långt ifrån vad det var för bara för 25 år sedan. Mm. Ska vi göra ett Djurgårdsbyte? Vad tror du, Myggan? Ja. Myggan? Så ödmjuka. Men jag tackar för mig då. Ja, tack. Mm. Tack. Tusen tack. Det är mycket promenad. Jag ska inte komma igång. Hej då, Bosse. Tack, ciao. Jävla trevligt. Kommer ni imorgon eller? Nej, jag har ingen plåt. Så jag missar den tyvärr. Ja, men det är så fort. Nej, jag hoppar det. Fixa medlemskap. Ja, nej, det blir ingen medlemskap där. Svensk fotbolls största match. Genom alla tider. Ja, men 20-talet som jag sa förra veckan. Herregud. Välkommen hit, Myggan. Du har inte sagt välkommen till mig. Jo, jag sa det när du kom in, men du lyssnade. Fina med, kolla, raffer, fåglar och argentinsar. Länge sedan träffade Julia. Ja, det här är det. Hon har ju varit som en, du vet, på plugget, någon som man vill hänga med, men som har liksom undvikit den. Gjort lite coolare grejer, varit på lite coolare. Man vågar inte riktigt. Ja, och jag har följt henne liksom med hennes liksom Instagram-flöde. Man bara, okej, men där är hon och gör de här roliga grejerna. Aha. Nej, hon och jag skulle gå iväg och vi skulle gå ut en kväll och dricka öl. Nej, då kan hon inte. Hon ska göra någonting annat istället. Såklart. Alltså det har varit så under så jävla lång tid. Så jag bara så här, men hon har ju dumpat mig. Ja. Du hade gett upp. Ja, verkligen. Men nu är hon här. Mm. Ja. Är det starkt ändå att liksom, som dumpad ändå klara av att sitta? Liksom, jag är prestigelös. Nej. Vi känner Myggan att jag är väl den som man känner allra bäst som är mest prestigelös. Ja, men vad går gränsen när du blir liksom stalkerish? Alltså, hon försöker säga nej, du bara fortsätter klara av dig. Det finns, men nej är ett kanske. Ja, det är thin line. Exakt. Ja, exakt. Ja. Hon sa att det var en liten chans. Ja. men där är vi nu. Mm, där är vi nu. Ja. Myggan, Sveriges bästa spelexpert. Ja, men exakt. Som levererar speltips vecka ut och vecka in. Som alla egentligen borde rygga för att du är ju en 13 rätt
garanti på dig. Killa. Ja. Maskinen. Ja, exakt. Som får samtal från Svenska Spel sent lördagkvällar. Där de säger, grattis. Ja. 100 000 in på ditt konto. Ja. Du vet så. Tröjan kostar 80 kronor. Ja, exakt. Vi måste däremot meddela att 80 kronor drar vi av från de här 13 rätten. För att tröjan som vi tänkte skicka till dig. Men jag vill inte ha någon. Spänger roll. 80 drar vi. Har du fått den än? Fan, nu satt du med en sits här. Nej. Nej. Det var ont om tröjkontoret. Ja, fattar. Ja. Mm. Ja, citat. Det var det. Men de drog pengarna men skickade inte tröjan. Nej, de skickade... Jag kan köpa den. Länk till köp. Ja. Ja, men det är bra. Det kommer du göra. Det, det kommer du göra. Okej, idag hittar vi en... är det oddset eller bomben? Nej, onsdag är det bomben. Bomben. Ja, onsdagsbomb. Här är den! Oj. Nu jävlar. Ska man hem och mysa? Ja, 13... Ja, precis. 13... Bra. Ja, 13 myggan. 13 rätter. Okej, onsdagsbomben alltså. Mm. Där har du att... det är det här när man ska sätta... Så du vet då. Att man ska sätta in matchresultat. Där. Svårt. Svårt spel. Ja, den är jag ute på. Men därför roligt. Ja. Så därför är det enda sättet för mig att spela det här är att rygga myggan. Rygga myggan. Gått upp lite insats kontra när vi kör de andra grejerna. 128 spänn. Ja, vi ger inte en hundring. Ja, det har jag inte råd med. Nej, jag vet. Men, så jag exkluderar direkt. Men du köper en andel till stryket i helgen så kan du vara med sen nästa vecka. Ja, okej. Okay, jag fattar. Du tror alltså att det kan bli 3-0 till Liverpool? Jag tror att det kan bli 1-0 till Liverpool ikväll. Ja, men du har 3 också. Jag vet. Jag liksom bara... Kasta ut lite till för att det kan ju bli så. Men jag tror att Real Madrid... Jag tror 1-1 eller 1-0 till Liverpool. Det jag tycker är väldigt fint när du hoppar över liksom, ett tecken där och går direkt på trean. Det är väldigt estetiskt vackert. Och så det finns procentsatsen sedan bredvid. Ah, jag tror att vi var typ 4% igår som hade 3 på Liverpool. Så då kände jag direkt att här vill man in och det är klart. Hämta cash. Och Napoli kommer göra 2 eller 3 mål. Och Eintracht Frankfurt. Undrar om de får åka dit med tanke på att de flesta då är skrivna i Frankfurt. Ja, och folk som är skrivna i Frankfurt får inte åka till Neapel under den här matchen. Det låter så här konstigt. Så här får inte. Låter så sjukt. Nej, eller komma in på matchen då. Ja. Men då får folk resa. Resa får man göra. Det är fortfarande Schengen. Ja. Och även utan pass då. Precis. Ja. Precis. Men de får inte gå kvar på fotbollen. Nej, bra. Då får du det vara imorgon också. Med polackerna. Att de inte ska komma hit. Mm-hmm. Nej, de kan ju stöka här uppe. Nej, jag är livrädd för de där jävla. Mm. Men håll dig hemma. Ja, det ska man göra faktiskt. Bra. Vi är ju rädda. Vi vill att du ska kunna komma hit fler gånger. Ja. Men okej, så där vinner ju då Napoli ta sig vidare. Ja. Ganska lätt, eller? Det tror jag också. Mm. Jag säger 3-1 för... Jag hoppas ju att Eintracht Frankfurt tar sig vidare, för det vore rätt kul. Mm, ja. Inte för att jag ogillar Neapel och Napoli, men det vore rätt roligt. Mm. Eller? Eintracht. Ja. Vet du vad Eintracht betyder? Berätta. Inte jag heller. Nej, jag tänkte, du har ju någon form av österrikisk koppling. Ja. Du sprechen ein bisschen Deutsch. Ja, das mach ich. Ja, aber ich spreche ein bisschen auch, aber ich weiß nicht was. Ja, det går inte ens att gissa vad. Men är det som Red Bull liksom? Nej. Eller det här är väl något gammalt. Borussia. Vi har Google Translate. Fabriks namn eller något. Kan ni fortsätta med fina sidospåren? Ja, nej, jag ska inte så bra sidospår. Ja. Men Brighton tror du stenhårt på här. Ja, det är väl det här, vet du det? Ni kan ju bättre än mig säkert. Motorvägsderbyt. Ja. Hatmötet. Brighton Crystal Palace. De har motorväg. Ja, exakt. Mm. Vägen söderut. Crystal Palace är ju södra London och så ska du bara ner. Ja, så det heter något E40. Ja, exakt. Liksom. Ja. Ja, men jag gillar den. De har ju inte ett skott på mål på 3 matcher, Crystal Palace. Mm. Är det så att de har slagit rekordet nu eller att de slår rekordet? Slår rekordet ikväll. Alltså med att inte gjort mål. Ja. Nej, det är inte skjutit på mål. Inte. Oj! Ja, exakt. Så att, jag tycker nollan känns väldigt trygg i den matchen. Jag tror Brighton är väldigt irriterad över krysset mot Leeds i helgen. Så 2-0 till Brighton. Ja. Ja, för nu börjar det hänga lite löst, Vera väl? Ja, ruskigt löst. Mm. Nu går det fort. Sista matchen då, Southampton-Brentford. Enhet. Alltså Unity. Aha. Eintracht. Ja. Vi är så sammen. Ja, så är det. Lite problematiskt. Ja, men det är lite ont i magen. Ja, lite så med tanke på att just det är från Tyskland. Vilket år liksom. Ja, det var väl där. Så måste komma när det grundades. Grundat 37. Ja, exakt. Det gör en jävla skillnad på år. Om någon som heter Adolf, du vet inte efternamnet. I någon ölkällare. I Bayern, ja precis. En five aside i en ölkällare. Precis så.
Ja. Ja, det hoppas vi på Napoli i så fall. Det känns lite mindre problematiskt. De grundades 1899. Ja, som... Så det var ju liksom innan... Det var till första världskriget då. Alltså in, till med innan första. Ja, ja. Så att det här är ju när Tyskland var enhet och snällhet. Ja, ja. Så som bäst. Snällhet, ja. Få år. Tyskland peakade. Ja, några år. Ja. Det var väl typ då och sen när Angela var där. Ja. Så var de snälla. Ja, exakt. Ja. Allting som har grundats däremellan. Mm. Stökigt. Ja. Precis. Så säger det list. Nej, men Southampton tror jag torskar eller kryssar. 1-1, 2-1 i Brentford kanske. Ja. Där någonstans. Där har vi det. Southampton gör inte mycket mål heller. Så nej, det är nej, nej. Alltså. Så att vi vill rätt säkert på vinst ikväll. Det är bara rygga. Ja, och det gör man ju via dob.one/oddset. Precis så. Kanske finns en QR-kod också. Ja, den finns. Den kom inte. Nej. Ingen QR-kod. Men det är ännu enklare då att hoppa över QR-koden då. Ja, slipper ni hålla på med den jävla URL-en. Kameran, ja. Eller hur? Urlen. Urlen. Ja. Urlen istället för QR. Superurlad. Ja. Jag urlade med. Mm. Men vad härligt. Där, så glöm inte bort att det här då är ju en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen 18 bast. Och om du har problem eller någon i din närhet så finns stödlinjen.se. Sen så är det Champions League ikväll. Precis. Mm. Mm. Alla Liverpool-supportrar är ju... Alltså, ni tror ju på det. Nej. Jo, men det är fint. Alltså, det är ingen digg mot det. Don't jinx it här. Det är ingen som tror på någonting. Nej, men jag tycker att det är vackert. Igår satt han så här, men det blir nog... Ja, vi går nog vidare. Tidigt och så, liksom, då är vi är vana vid vända. Ja, vi minns Istanbul. Då, ja, exakt. Barcelona på Anfield, det var inte många år sedan. Men hur som helst, vi tar det lugnt. Ser du går? Ja, och första det, 10. Ja. Jag tänker också så här att under gruppspelet så håller de ju på med den här grejen att det är ju 19 start och 21 start. Ja. Vilket är liksom så här, ja, men för att alla ska se alla matcher och så här. Varför gör UEFA inte samma sak i... Det är superkonstigt. Ja. Nu borde de ju kunna göra det när det bara är två matcher. Den här vändan, nästa vända är väl att det finns kanske någon form av... ja, exakt. Vart jag, ingen aning. Men att man kan mötas längre fram. Det är inte lottat längre fram. Det här är perfekt att göra det upplägget på. Precis. Det var ju bra igår att det var 2-21 matcher. För då liksom, i paus som man känner, okej, nu är det kört i liksom City Leipzig. Går man över till Porto Inter. Vad håller han på med? Det var två riktigt tråkiga matcher. Ja, ja. Men vad håller han på med? Vem har de? Haaland. Ja, nej, jag vet inte. Men det är ju otroligt. Jag hade Porto... På min trippel igår så jag tittade faktiskt på den och bara följde plingen. Ja. Den skulle ju gå in. Alltså det är på övertid. Ja. De har liksom stolperibba. Ja. Skottar var möjligt. Irriterande alltså. Ja. Jag tycker Porto var lite bättre. Vad sa du Julia om din kille där? Haaland. Du ska säga någonting om honom, eller hur? Nej, jag skulle prata om Almtuna mot AIK. Ja, den sa det. Var det ingen som såg den matchen? Jag gjorde det. Agenda. Ja, 5-2. Jag såg 1-1 målet faktiskt. Mm. Innan 20-sändningen började. Mm. Nej, men Jordan Henderson är ju hemma i England. Så att vi tror att det kan bli 4-2-4 ikväll. Det är ju väldigt spännande. Mm. Jag tror att det kommer vara väldigt annorlunda uppställning idag. Ja, du pratade nu tillbaka till Jordan. Jag bara, Bagenda. Vad fan, vem är spelare Jordan Henderson? Det är Liverpool. Ja, sorry, jag tror du var på den här. Jaha, nej. Vi var ju antingen. Ja, hockeymorgon. Ja. Ja, så det kan nog bli Fabinho och Bajetic. Ja. Och sen så fyra anfallare. Det ska bli kul. Fan, vad roligt. Ja, ska vi åka upp. Kan ni göra mål då? Ja, det tror jag. Det tror jag. Eller? Jo då. Det är 7 på United. Ja, exakt. 0 på Bournemouth. Ja, men det var lång gräs. Ja, det var det. Ja, nu är det på Santiago Bernabéu. Ja, kort gräs där. Men, nu ska vi ska inte förringa Citys eller Haalands rekord igår. Bara nämna det lite snabbt. Men vad gör Guardiola i att byta ut honom? Ja, men det är för att han inte ska bli mätt. Han blir inte det. Jag köper det. Jag tänkte på det när han utbytte i 63 i någon liten. Ja. Vore inte kul så okay, du har gjort 5 mål nu. Mm. Kan du göra 8 den här matchen? Mm. Ja. Eller kan du göra 10? Alltså, det är ju fullt rimligt. Men det är Champions League liksom, också en annan tävling. Det är inte Premier League. Det, han ja, men ändå så här, han är ju Champions League-galning. Ja. Liksom. Mm. Det är det enda som betyder något för FIFA-torsk. Och jag kan ju förstå att det finns säkert anledning för Pep att göra det. Det kanske varit något på träning att han ska liksom hålla... Det var 60 under. Ja, 63. Det kanske är för att Julian Alvarez ska känna att han är med i fighten. Ja. Eller snarare visa så att säga, okej,
grejer. Du har varit kaxig och sagt att du vill spela. Den här killen gjorde 5 mål på en timme. Ja. Se vad du kan göra. Kan du göra 2 på en halvtimme? Ja. Oavsett vad anledningen är, så jag känner så här, det här skapar liksom en oreparerbar spricka mellan Haaland och Pep. Mm. För att det är ju så att du får ju inte så många chanser för att slå det där målrekordet. Och det här är ju ett av de rekorden som han bryr sig mest om. Mm. Om din PS stämmer ju mäktigt att han lyckas först bråka med De Bruyne och sen Haaland på 24 timmar. Ja. Det är ju starkt. Jo, men är det någon som kan göra det? Bråka det med De Bruyne? Han måste börja ge sitt allt om så presskonferens. Han var hård. Mm. Men han var ju bra. Han var ju bra igår. Jo, oh, men ja. Han var rätt bra tidigare också, kan jag tycka. Utomstående. Ja, men alltså, han har ändå varit inne i en svacka ju. Jo, men... Ja, men alltså han har inte varit De Bruyne bra som har varit. Det såg väl igår den här utredningen med att alla var mentalt trötta efter VM och sånt. Mm. Mm. Det är inte ett sånt år som det är inte ett bra år. Det måste man ändå hålla med om. Nej. Det är inte fotbollens bästa år i alla fall. Roligast är ju ändå apropå kvällens match då Eden Hazard som pratar om att men jag vill spela fotboll och så blir man så här fast du har ju inte verkat så speciellt intresserad av att spela fotboll. Nej. Sen du lämnar Chelsea. Och sen så bara så här, vad har Ancelotti sagt? Så här, men vi pratar inte med varandra. Ändå. Och sen när Ancelotti får frågan så är det så här, nej men det stämmer ju. Vi pratar inte med varandra överhuvudtaget. Men det viktiga är inte om vi pratar utan om vi visar respekt mot varandra. Mm. Ancelotti verkar vara rätt så här sorglös. Ja. Om någon annan hade gått ut, eller någon annan tränare fått det där på sig att liksom, vi pratar inte med varandra, då har det varit så här, fan onödigt. Ja, Ancelotti är så här... Nej, men vi gör bara faktiskt inte det. Honom, alltså. Jag har ingen anledning att prata med honom. Han är för dålig. Mm. Helt rimligt också. Ja, men det är ju det. Han har varit klappkast. Ja, nej, men så ligger landet. Du, alla de här matcherna då som vi pratar om nu finns ju hos Telia. Champions League i synnerhet som är deras grej. Där finns även Premier League. Bra liga. De har samlat allt innehåll från Viaplay, C-more, också Telia på ett ställe. Dessutom så ingår alla matcher från Allsvenskan från Discovery Plus senare i vår. Genom att samla all sport hos Telia så får man ett bättre pris. Det är väl fint, eller hur? Tack för tips. Eller hur? Ja. Superdeal. En kanondeal ska vi säga att det är på alla sätt och vis. Nu ska vi ta oss an en... Han är inte inne än. En personlig favorit höll jag på att säga. Vilgot Marshage. Ja. Som jag faktiskt... Ett namn man inte skojar bort. Nej, man gör faktiskt inte det. Och inte hans pappa heller. Som jag har spelat... ja, men det är det. Kommer alltid vara. Jag har spelat samma fotbollslag som honom. Och att han... Jag kommer ihåg när han föddes. Så det är inte ofta man har koll på det stjärnor som föds. När de gör det. Men du är ju väldigt gammal också. Nej, så du minns väl hela Djurgården föddes. Han är väldigt ung, den här killen. Att det håller. Alltså jag är ju fan jämngammal med dig. Så håll käften. Nu går jag härifrån. Jag kommer inte tillbaka. Vi fikade igår. Vi pratade om Sverige var bättre än vänstertrafik. Det är också en sån markör. Det är en sån jävla markör. Men det är... Kasta lögnerna på. Varför fick du sida vägen? Va? Det var innan kvinnor fick rösträtt. Det minns jag också. Det var för jävligt, Oskar. Tänk om vi kunde vrida tillbaka knoppen gamla till. Sverige. Ja, gamla Sverige. Det var bara vi män som fick gå och rösta. I och för sig så var jag en del, jag fick inte heller rösta PGA. Hudfärg. Ja, exakt. Det var jag och kvinnorna som satt. Det var bara det. Ja, det var bara du som fick rösta. Ja. Har ni röstat nu eller? Ja. Kan du rösta åt mig? Ja, men det var jag som röstade igenom det. Så att... Liksom. Ja, lite cred. Stort tack. Ja. Var det du som tog bort våra bojor också? Ja, precis. Ja. När vi fick stå där i hundgården. Megan Adams. Unchained. Ja, men, vet du, Davids stora tjej liksom boja i vänstertrafiken. Det är det oket hon bär på. Att köra på andra sidan vägen. Det finns ju något härligt med vänstertrafik. Tänk dig sjukt där. En hel värld håller på att ratta höger trafik. Och så kommer man till England. Mm. Den här lilla ön. Ja. Så bara, nej men vi kör vidare med vänstertrafik. Det är ju så onödigt. Ja, det är så onödigt. Men så man måste respektera det. Ja, men det gör man ju då, eller hur? Mm. Man kan se med japanerna och dem att de håller kvar vid det. Ja. Mm. De har liksom inte riktigt, de har ju zappat det bara. Men det känns som en ögrej. Ja. Vänstertrafik. Exakt. Ska åka man till Malta är vi samma Gotland. Sak. Gotland. Vad är det? Det är på Gotland på det. Ja. Vädde. Men Vilgot, han måste ju då ha fötts när du var lika gammal som Julia. Nej, men det här är så jobbigt att prata ålder. Dels är jag ju född inte i Sverige så man vet inte riktigt när jag är född. Nej.
Ballpark. Ja, exakt. Det var det med. Ja. Men sen nummer två så är det så att nu, min sambo kommer hata mig för att jag tar upp det här. Men det finns en rätt stökig åldersgrej så där att jag är mycket yngre än vad pappret säger. Därför att... där kan du bara sitta och hitta på. Du känner ju till det. Ja. Nej, men inte kolla tänderna bara. Eller något. Nej, men det har ju med gener att göra. Och, det vill gott föddes liksom när då? 18 år sedan. Mm. Och då medelålders, alltså nej, då var jag knappt född. Det är det karriär, som är lägenhet, liksom barn. Nej. Då gick du i pension. Ju, alltså 18 år sedan, det hade inte ens jag börjat på SVT. Nej. Är det sant? Ja, nej. Alltså jag är ung på riktigt. Mm. Men bakom din rygg ser många sent utvecklad. Är det samma sak? Man försöker liksom... Nej. Men jag orkar inte dra det nu, men det har med att jag har jävligt potenta gener som har skickats vidare. Vad i helvete? Du vill inte gå närmare. Nej, men då kommer folk idiotförklara mig på riktigt. Mm. Ja. Så att jag orkar inte göra det. Jag vill ta det här som extra. Folk är lite på väg just nu. Ja, jag förstår. Men jag orkar inte mer, så vi tar en paus nu. Vi är strax tillbaka. Välkomna, till på. Fotbollsplaner, de är olika stora. Här har ni den perfekta planlösningen för er. En bred plan för offensiv och passningsorienterad fotboll. Men en kort, smal plan, det vill ni inte ha. Då blir det ju parkera bussen hela tiden. Ni vill ju lira lite tiki-taka, det ser jag ju på er, va? Yes, please. What's it going? Tiki-taka. Yes, that's why we bought this pitch. Men nu är det klart, va, Christian? Med? Guldet. Försöker du lura ut mig på den? Nej, det får du inte med mig än. Det är inte klart än. Nej. Det ser bra ut, gör det, ja. Gabi Jesus kommer tillbaka, vilket känns väldigt bra att ha tillgång till honom i den här spurten. Men återigen, nu är det 11 omgångar kvar, va? Mm. Det börjar ju bli det här... Alltså 11 går ju att ta på. Mm. Till och med jag kan ta på 11, men jag säger inte att det är klart. Jag är imponerad av Arsenal. De har lite tuffare program, tycker jag. Jag tittade på programmet och det känns som att de har lite tuffare spelprogram. Och om det är så dessutom, som du säger, att man torskade 3-1 hemma mot City, tror jag. Så det är klart att den matchen, den ligger väl framme i april någonstans. Men det är, jag tycker det ser ruggigt bra ut. Och den här Trossard som har kommit in, det är ju en jäkla tillgång för dem. För att jag tycker det var där som de hade liksom sin svaghet. Så att de imponerar. Alltså det är, jag tycker det, och det här att komma tillbaka från underläge visar att ledarskapet också är där. Och man ser liksom att det är en jäkla skön team spirit i laget. Och Arteta tycker jag framstår som mer och mer klok med bra byten och lite sådär. Så att det är nog mycket som talar för Arsenal. Mm. Men oj vad man tycker illa om honom när man inte håller på Arsenal. Vem? Arteta. Ja, det stör mig så jäkla mycket på honom. Alltså det är nog enormt hur han beter sig på sidlinjen och allt. Ja, men sen har vi det där att han har så tätt hår, va? Och det handlar inte om att jag har lite hår, han har mycket hår, utan han har alldeles för oskönt tätt hår. Vi har varit inne på det tidigare. Han behöver inte åka till Turkiet, det behöver inte. Det ser väldigt osympatiskt ut, gör inte det? Ja, men han verkar vara det. Då är vi tillbaka igen i Fotbollsmorgon, Julia Främfors, mannen från branten ner mot Fryken. Jajamän. Här är förnamn. Mm. Och dagens första gäst i studion, förutom då Bosse som var, får vi ändå säga, som en panelmänniska nu. Ingen mindre än Järupsonen, jag tror det uttalas så. Sveriges genom tiderna bästa innebandyspelare med troféskåp innehållande bland annat 5 VM-guld, 4 SM-guld. Och utlandsproffs i Schweiz, som inte jag har helt fel. Idag verksam som programledare borta på Ringvägen, alltså via Play. Och imorgon så ska han jobba med Djurgårdens match mot Lech Poznan. God morgon och välkommen hit, Niklas Jihde. Tack så jättemycket. Tack. Vilken presentation. Ja, alltså... Ja, det behövde jag, känner värmen. Det var kallt i Vallentuna på morgonen. Det var det. Det är alltid kallt på landet. Men du, att bli utsedd till världens bästa genom tiderna, hur var den känslan? Jag känner inte riktigt så. Jag tyckte jag själv att jag var så bra egentligen. Jag var bra på att snacka och ta rubrikerna i tidningarna. Så stod jag och pillade in de där sista och kanske viktiga målen. Men jag kände mig aldrig bäst, så att jag kan inte riktigt köpa den benämningen. Men visst är det kul att ha gjort någonting bra. Framförallt nu när ens barn då börjar växa upp och kanske själva då håller på att spela lite och
kommer att börja fråga lite grejer, men nej, jag känner inte riktigt mig själv som världens bästa. För jag har en teori här om varför Niklas blev bäst i världen genom tiderna. Det är ju inte så att det var innebandygeten. Nej, men så här är det. Han är ju världens snällaste. Alltid glad, alltid positiv. Men du har en fan vinnarskalle som är utöver det vanliga. Du hatar verkligen att torska. Ja, men och när du kliver in på en idrottsplan, oavsett om det är paddel eller tennis eller innebandy, så händer ju någonting. Ja. Och jag pratade med Niklas Wikegård om det. Man kan ju gå och prata med Niklas Wikegård som en helt vanlig människa. Mm. Men så kommer han så här en rad inom 200 meter från en ishockeyhall. Så händer någonting i skallen på honom. Känner du när du börjar bli förändrad, att du går från den här glada Niklas till att du blir idrotts-Niklas? Ja, det är rätt roligt att du kom in på det. Vi satt och pratade om det i vad det går med de polare, liksom just vad man kan få ut det där. För det var verkligen så att man är trevlig och man pratade med vaktmästarna när man kom till Solnahallen och allting går frid och fröjd. Men sen gick man in och då kunde man på något sätt bara släppa allting. Man behöver inte vara den där schyssta killen på något sätt. Jag spelade ofta med ett leende ändå, men det var mer för att reta motståndarna och få domarna med sig kanske då. Men på något sätt så släppte jag nästan den grejen. Jag kan ha den ibland när jag spelar padel eller golf, men då behövs det någonting extra, kanske att min äldsta storebror står på andra sidan nätet eller något sånt då. Annars har jag jäkligt svårt att börja tävla med den där instinkten som kanske var tidigare. Jag var ju med, hade förmånen att få mig i Mästarnas mästare en gång där Peter Forsberg var med i min grupp. Jörgen Persson, pingisen, var med också. Han och jag var rätt lika där, att det var ja, men kul det här och vi tävlar, ser vem som kan äta mest kakor på 2 minuter eller vad det var för grejen då. Men Foppa hade ju en helt annan instinkt. Han var så här, prata inte med mig nu. Nu börjar grejen här om 5 minuter. Jag ska fokusera, prata inte med mig. Nej, han blir helt galen. Ja. Och sen skulle man hänga i någon grej och så hängde jag precis mitt över honom då och spände blicken så här i honom. Och det var ju bara att släppa efter ett tag liksom. Ja, han skulle inte gå i clinch. Är det sant? Ja, det roliga, vi hade en tv-lagsmatch uppe i norr och så var Foppa med liksom. Och allt var ju så här glatt och alltihopa. Så var det någon som tacklade till honom lite grann på fotbollsplanen då. Mm. Och sen så hör jag någon rycka skrika nej. Ja. Och sen bara smäller det till nere i ena hörnet. Skämtar du? Foppa liksom som bara, ja. Det blir bara så svart. Ja. Och visst. Och då, och för honom var det inga konstigheter. Nej. Det blev ju kamp. Han skulle vinna allting. Och det var precis allting. Mm. Han var bäst i allt. Spelade vi pingis på sånt där litet bord. Slog ju Jörgen Persson då. Som en av de bästa pingisspelarna genom tiden på stort bord såklart. Men i litet bord, men då var Peter där och utmanade honom. Men så, det där kan jag sakna ibland. Just att man börjar tappa det där lite. Men det behövs någonting extra för att det ska tända till nu. Men det var skönt att ha den som en liten subtil grej. Att man kunde gå ut och vara någon annan än den snälla killen. Känner du att du blir en sämre människa privat när du inte får utlopp för liksom tävlingsriktade på plan då? Ja, men det kan vara lite så. Och ibland kan det vara rätt skönt nu för min son då spelar innebandy och jag är lite tränare där också. Ja. Och vi kan ju ryka ihop då när jag tycker att inte han beter sig eller gör det som han kan. Så där kan man få ut det lite då. Men då kan man ju känna ibland att det kanske var lite dumt att säga så till stackars Elton då. Men på något sätt så behöver man få ut det då. Jag kan sakna det jäkligt mycket. Men jag får ut lite i jobbet också. Men inte så att jag sitter och är arg på Bojan eller på Martin Åslund. Men där vill jag att det ska bli jäkligt bra program. Det ska bli det bästa som kan gå då. Det blir det ju om man förbereder sig. Väl, det är ungefär som du har gjort här, David, att man skriver ner grejerna, att man inte bara sätter sig och kör. Nu är det Otto som skriver ner åt mig. Jag sätter mig faktiskt bara ner och kör. Men det är väl både styrka och svaghet här i livet. Men för jag tänker så här, att vad jag förstår jag jobbade ju då med någonting som heter AIK Webbradio en gång i tiden. Och så var det ju snack om Niklas Ide, innebandyspelaren och sådär. Och Lasse Granqvist, som både du och jag känner, var involverad i innebandysektionen. Och där var det ju prat om ditt driv att vilja vinna. Och ditt driv är liksom att ja, men så här, det är viktigt att vinna. Det är liksom ingen snack om saken. Den här drivkraften då som du hade där. Känner du säger att du gick runt med ett leende och du hade lite tur. Men den tog dig till ställen som många liksom bara kan drömma om. Mm. Och vad tror du den kom ifrån då?
Ja, men jag är rätt övertygad om att den kommer från så som vi växte upp då. Du nämnde Järup, det ligger ju i Skåne tror jag. För vi flyttade därifrån när jag var bara några månader. Och så står att jag är skåning, men har ju småländskan. Så att, vi flyttade dit. Ja, det gör det. Och den ska leva kvar där. Men vi växte upp i Moda i ett område där det bara var, det var väldigt lätt att vara barn. Vi hade en stor vändplats precis utanför där vi spelade landhockey hela dagarna. Det känns ju som att alltså, du har ju energin av att ha haft en underbar uppväxt. Det var ingen, inte... Nej, men jag tror att den var lite sådär också. Nedförsbacka. Ja, men lite så att det var två äldre bröder som hade jättemycket kompisar som vi också. Det var bara idrott. Allt, vi tävlade precis allting. Vi hoppade stav upp med en stav som... man inte kunde hoppa stav med egentligen, men det handlade bara om att vinna också. Och i och med att jag var yngst då av oss tre så fick man ju väldigt mycket stryk. Alltså inte så att de slog mig så fysiskt, det gjorde de väl det också. Men det handlade ju om att vinna och jag hade ju ingen chans mot Peter och hans kompisar som var 5 år äldre. Men det blev på något sätt att man kom in i den jargongen där att tävla, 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 tävla och... Det är klart det är inte alltid bra att tävla för mycket, men för min del var det på rätt sätt att vara tävlingar. Så att det har ju varit idrott från dag ett, det är ju skittråkigt egentligen. Skulle du fråga mig eller ni här, vad tycker du mer om Niklasen och prata idrott eller titta på idrott eller utöva idrott? Då får jag ju tänka till, så det är inte att jag sätter mig på Dramaten en kväll i veckan och tittar på någonting. Utan det är nästan bara idrott, så att jag är en sjukt tråkig kille egentligen. Ja. Men jag tror att den kommer därifrån, just från uppväxten. Jag är helt, helt övertygad om det. Sen tog det rätt lång tid för mig att lära mig det där, att bli bäst, att kanske våga vara bäst. Jag var lite för snäll vid början. Jag spelade ju tennis, för vi bodde ju i Växjö, där det bara var tennis. Edberg, Villande framförallt. Björkman. Ja, ja, precis. Som är väl. Men är det inte, det är ju någon till, är inte Magnus Larsson? Magnus Larsson var där, precis. Så alla de var ju där, så Mats Villande... donerade ju pengar, så vi hade något som hette Team Mats Villande. Han köpte 2 minibussar som det stod Team Villande. Vi fick sådana här Sergio Tacchini. Håller man sig Tacchini? Tacchini, ja. Vi hade likadana kläder som Mats Villande. Och han kom också från Moeda, där jag kom ifrån. Så det var ju idolen att bli tennis. Man köpte en sån här gul Mats Villande-klocka. Men jag var för snäll för tennisen när det var det här bara öga mot öga mot en person. Så jag la av när jag var 17 och då landade jag in på innebandyn. Och där hade jag bara ett driv. Jag ska bli som Magnus Norman. Ni kommer ihåg ändå. Sveriges bästa tennisspelare. Han gick omkring det med 8 racketar och var sponsrad av något fint märke. Och var bäst i Sverige i min ålderskategori. Och jag hade också bara som dröm att jag vill bli bäst på någonting. Och då hittade jag innebandyn. Och där gick det så här snabbt då. Tack vare att vi hade spelat landhockey och hockey. Men också, du blir bättre än Magnus Norman. Han var ju bara 2 som bäst. Han var väl det, men han, jag tror att hans bankkonto är lite, lite fetare. Han behöver inte jobba idag. Nej. Men jag tänkte så här, för det jag tänkte komma till, det var att du ställde också krav på dem runt omkring dig. Kanske omedvetet, men det blev en kravställning runt Niklas Ide. Alltså i det lagen du spelar i. Hur svårt har det varit att anpassa dig till den vanliga världen? Alltså att komma in på ett kontor och inte fatta att du kan köra samma kravställande runt omkring. För då kommer HR-avdelningen och säger så att nu får du ta och lugna ner dig. Ja. Alltså hur var den övergången? Ja, men den var, för mig var den rätt, jag tycker det är kul när man säger, jag har hört Lasse säga det väldigt ofta. Framförallt då när jag kom till AIK. Jag kom till AIK ganska sent. Mm. Utan jag spelade ju i Pixbo i Göteborg i många, många år. Och sen i Grasshopper nere i Schweiz. Och sen var det ju Lasse som kom ner till Zürich och... värvade mig och jag ville egentligen inte till Stockholm för jag tyckte att Stockholm är för stort. Jag är för vek kille. Ja, precis. Jag ska vara i Göteborg som goa i göteborgarna. Det var där jag trivdes. Men sen ville jag ha den här utmaningen och på något sätt så tror jag att jag ställde krav på ett annat sätt. Det var inte så här liksom att men David ger mig bollen nu liksom i powerplay. Jag ska ha den där borta, utan jag gjorde på ett annat sätt. Jag tror att jag var precis likadan mot en junior som kom upp och var med på en träning i månaden som jag var mot de andra landslagsspelarna i AIK, utan jag ville bara att det skulle vara perfekt för alla, att man utvecklas mycket mer när man vågar göra saker. Så när jag kom in i den här världen, jag började jobba som sportjournalist samtidigt som jag spelade innebandy. För det var en del av paketet, när du kom till AIK så blev du erbjuden också att börja jobba som sportjournalist. Precis, jag började på IMG och fick börja Svenska Spelsändningar och vi gjorde program på program på program på program. Och jag märkte att det var ungefär samma sätt som ett idrottslag. Det gällde ju att alla är bra. Jag menar, det är inte att jag går och sätter mig i studion och får ett manus så här och någon knyter slipsen på mig. Utan jag försöker jobba som att man träffar, man ser varenda människa. Det är då produktionen blir som bäst. Och på
Via Play så har vi det verkligen så nu. Det är därför jag trivs. Jag har varit där sedan 2008 nu. Mm. Utan alla involverade. Men alla kan ju tycka så att vad duktiga ni är på att göra fotboll. Ni har Erik Niva, Glenn Strömberg, Bojan, Martin Åslund, Jonas Olsson. Ja, you name it. Det är ju fantastiska personer. Men titta bakom de producenterna och redaktörerna. Vi har dem med Erik Jansson i spetsen. Mm. Det skulle inte gå att göra de här fotbollsställningarna utan dem. Och man måste verkligen se det på det sättet. Mm. Och det är då det blir bra. Det är då det blir roligt också. Så har jag tanken. Jag har ju aldrig tänkt, förlåt att jag pratar så mycket med det. Det är därför du är här. Jag har aldrig tänkt så att oj, nu ska jag sitta och jag ska göra Premier League-studion om 5 år. Det är mitt mål. Jag har aldrig bett om att få göra Premier League-studion. Jag kunde lika väl åka och göra hockeyallsvenska som jag gjorde i hockey under så många år. Jag tyckte det var skitkul att stå i metallåtervinning arena som det hette ute i Uppsala. Iskallt. Du blev bjuden på en bulle när du väl skulle äta bullen efter en period på en stenhål. Liksom. Så att jag har liksom aldrig haft det där drivet att jag måste göra de finaste grejerna. Och jag tror att det är det som gör rätt mycket. Men jag tänker att om man kommer från en elitkarriär som du har haft. Du vet vad det innebär att vara ett lag. Du vet vad det innebär att ställa krav och få det här på sig. Mm. Hur kan du bära med dig in i sportjournalistiken? Nej, men det är just det att se till att, jag menar... Alltså tänker mer i din bevakning, ja. Inte på jobbet så mycket. Nej, men just i bevakning så kände jag ju först att det bara var en nackdel att jag kom från innan att jag själv var idrottsman. Det var ju det som var så otroligt svårt vid början när jag spelade i AIK. Det var därför det var bra att göra de här mindre produktionerna. Det var ju ingen som såg eller hörde mig. Jag gjorde ju Greyhound Racing, vet du, när hundarna kutade runt så på natten. Ja, ja. Hade en pokerspelare i laget, han bara, du är fan idiot, jag tror jag hörde dig 0300 på kanal 5. Ja. Liksom. Det var rätt svårt att hitta in i den biten, så jag valde ju istället att ta bort innebandykarriären. Pratade aldrig innebandy i någonting, utan bara fokuserade på det här sportjournalistiken då, hur jag skulle vara mot idrottsmän. Men jag märkte ju att det var svårt mot de här som var runt om och lite tittare, så bara, vad gör den där innebandytönten nu i en hockeysändning? Men de aktiva, jag hade ju jättefördel där när jag satt och pratade med Bröna Sedin, Peter Forsberg och alla de här. För de visste ju att men han har ju tävlat på den här nivån. Det blev kanske lite annan respekt då, de köpte frågorna på ett annat vis. Så där hade jag lite, inte gräddfil, men lite fördel. Och det kan jag väl känna fortfarande att jag vet faktiskt. Jag har själv spelat i Globen när det är fullsatt, eller i O2 Arena i Prag, och det har varit en VM-final som gått i sadden under de förutsättningarna. Så där tror jag att jag har lite att jag kan tillföra i min frågeställning. Men det var rätt tufft inledningsvis. Mm. Vem är Sveriges liksom starkast lysande stjärna i innebanden just nu? Och varför är det Andreas Stefansson? Ja, vad kul att du nämnde Hallstam. Det honom känner jag väldigt väl. En bra kille. Underbar. Ja, underbar. Ja. Och han är ju... Vi är ju rätt olika. Han är rätt kaxig. Ja, han är fan. Ja. Han är Milo på plan. Det är liksom gör mål uppe i Falun då, som är det bästa laget i Sverige. Sen så går han såja och så här för att det ska bli ett liv. Så det behövs ju sådana. Det skulle du aldrig ha gjort. Ja, men jag var ju, skulle folk säga så tyckte de, fan Gide, han var en kaxig innebandyspelare. Men det var ju bara för att det skulle bli rubriker. Mm. De vill ju inte höra att jag gjorde 5 mål. Det blir inte som Haaland i mål till exempel. Liksom, utan det var ju tråkigt. Då var jag ju tvungen att hitta på någonting vid sidan om istället. Att det hade varit... Vad gör man då? Nej, men jag kunde, när de ringde från GT, alltså största tidningen i Göteborg. Då kunde jag hitta på. Jag kanske hade fått en parkeringsbot på bilen efter. Mm. Då var det, här får ju Pixbo betala nu. Jag gjorde 5 mål och sänkte Varberg i derbyt. Mm. Det är för jäkligt att vi inte ens kan få parkeringsplatser till matchen när vi är aktiva. Ah. Så det är en hel sida om det. Eller jag gjorde någon dum grej om Blåvitt en gång. Så. Vi hade mött Varberg. Där blev fullsatt i Lisebergshallen. Jag tyckte matchen var så tråkig. Jag tror jag avgjorde med ett par sekunder kvar. Vi vann med 3-2. Och sen efter så kom någon journalist fram. Och jag bara, men vi spelade ju som Blåvitt som hade det tufft den perioden. Mm. Och jag gillar Blåvitt. Jag har absolut inga problem. Jag håller inte på något lag i Göteborg, och sa att vi ska vara mer som ÖIS, det ska mer vara sådan fotboll, för jag var kompis med Marcus Albeck som spelade där. Och, ja. Och så blev det en helsida dagen efter, vi är lika tråkiga som Blåvitt. Och då gick det ju för långt, så kom faktiskt supporterpolisen till nästa träning med ordförande och hade kommit in hot. Och håller den där fianten på mig och ser vi honom på avenyn, lalalala. Så att, då gick det lite för långt. Det Stockholm. Ja, det, då tänkte jag ju till. Ja, men det var liksom lite för mycket att gå så. Så att där lärde man sig. Men jag ser rubriker hela tiden. Bara för att innebandyn är så liten. Smart. Så att du skulle få någonting. Stefansson är ju
på ett annat sätt. Mm. Men han gör ju rätt väg. Innebandy måste vara lite sån. Ja, men kan du känna att du var lite mer liksom frispråkig som spelare? När ni är med då liksom fotbollsspelare i studion som kanske är lite mer, ja, men, lite mer timida, inte vågar säga så mycket. Eller när ni gör intervjuer. Känner du då att säga, fan, alltså det... Du vinner så mycket mer om du bara liksom bjussar lite mer på dig själv. Det blir roligare. Ja, men jag förstår dem också. Jag förstår ju framförallt, vi hade John Guidetti för ett par veckor sedan i studion på Viaplay. Det är inte lätt värld de lever i. Okej, nu kan alla säga att ja, de har bra betalt allting, och det har de. Men det är tufft klimat ute. Och när jag lirade så fanns det inte sociala medier på det sättet. Nej. Herregud, jag har ju varit helt galen på sociala medier själv. Och det hade funnits, men så som det är nu så är det en tuff verklighet för alla de här stora spelarna. Men det är, jag förstår ju vad du är inne på. Jag kan ju också känna som att kom igen. Ja. Säg vad du tänker egentligen. Och det är väl lite min programledarstil att jag försöker få folk att öppna upp lite genom att ja, vara en schysst person. Inte bara komma så här liksom och boom, boom, boom med frågorna. Det är väl det man får kritik för. Ibland att folk tycker att man är snäll. Men man kan ställa tuffa frågor på ett snällt vis. Ja, det går absolut att göra. Men du, jag tänker så här. Du och jag har ju en gemensam favorit. Och det är ju Erik Granqvist. Jag har jobbat med honom och du har jobbat med honom väldigt mycket. En helt fantastisk människa. Går ut och berättar om det han har varit med om inom ishockeyns värld. Om, vad man säger då, rent penalism. Och de här inkilningarna som var under rätt många år. Hur är din erfarenhet från idrottsvärlden just på det ämnet? För du har ju levt ett helt liv inom idrotten. Ja, nej, men det blev, och det var ju en podcast när han tog upp det, Erik, den podcasten vi hade då med Via Play Hockey podcast. Och vi var inte riktigt beredda på det. Jag och Rickard Wallin som satt med på Skype. Så direkt efter Erik hade berättat just om det här och att den tog så hårt också då på honom. Med all rätt då, med tanke på hur tuff den var. Det var ju ett brott som begicks mot honom. Det har jag ju aldrig upplevt inom idrotten. Men jag har ju varit med om inkilningar som man nu i efterhand kan tycka. Vad fasen, är det så jäkla kul liksom, att vi skulle stå och dansa nakna, trycka och två killar tillsammans. Liksom. Det är ju en väldigt konstig värld. Jag menar, vi hade en kille i Pixbo som hade varit där i 7-8 år. Och sen var han borta en säsong, kom tillbaka, blev inkilad. Och blev så liksom onykter den kvällen. Så han trillade ner för en trappa. Vad fan kan du prata om? Inkil? Jag fattar absolut inget. Det är när nya kommer till ett lag. Alltså med nollning. Ja, typ man bara, nu ska vi... Ja, det är stökigt. Ja, men en liten kväll man har tillsammans för att du ska komma in i gänget. Ju. Oftast i samband med träningsläger så är det sista kvällen på träningslägret. Ja. Då blir det så här att om du inte... Antingen var du med i gruppen eller inte. Mm. Alltså du var ju nästan antingen med oss eller inte. Alltså, ja. Det var jättekonstigt. Ja. Okej, förlåt. Ja, så det är ju lite märkligt. Men han hade varit där så många år också. Det slutade med att han trillade ner från den här trappan. Och bröt nyckelbenet. Var inte med på hela säsongen. Och det han hade kommit tillbaka var för att vinna guld. Han hade inte gjort det. Och vi vann guld den säsongen. Då kan man ju tycka, vad fan. Men vad var det för brott? Vad var med om? Nej, men vad gäller så var det ju, man skulle säga att kanske sexuellt ofredande eller någon liknande som var runt Erik. Det fick ju liksom så oerhört stökiga konsekvenser för Erik efteråt, att både mentalt men ledde till, alltså hur dämpar man ångesten? Det blev ju med alkohol och så vidare. Sexmissbruk och allting. Allt möjligt. Man har levt med... Jag vet inte hur mycket pengar han har lagt på terapi då. Men jag har kanske inte riktigt förstått att det var just den grejen som låg bakom. Mm. Och det var ju framförallt 80-90-talet. Så där var det ju Var ju nästan... Men det är väl ganska stökiga sådana... Nej, det är nästan... det är mer borta. Det är klart att det finns. Jag ska inte säga att det inte finns inom idrotten. Men det känns ju som att när vi kom upp... Och nu är vi tillbaka till åldersgrejen där. Men märkligt nog så spelar jag med folk som var födda på 60-talet. Kanske till med på 50-talet. Och de hade ju en helt annan syn på just den inkilning. Alltså det var ju mer att det här skulle du bara göra. Och vad man blev kallad för om man var mörk. Liksom sådär. Det var ju en ordet rakt av. Liksom. Mm. Både från motståndare på läktare och i laget också. Att det och var inga egna ögonbär. Ja, alltså, för det var inget konstigt. Nej. Det var liksom, det skulle du bara äta upp runt det hela. Och likadant här runt Erik så var det ju att det här är helt naturligt. Ja, de såg inte problemet i att det var mottagare utav de här upptågen som var runt precis, det hela. Så de hade varit med om det själva tidigare. Ja, och fått den. Och då ska man liksom ge igen till nästa led. Ja. Liksom så. Men nu, så det är ju, man får ju säga, det är så otroligt starkt av Erik att gå ut med. Och sen är det ju skönt att
nu med tiden att det förändras. Det, jag vet ju väldigt många som inte bytte lag på grund av detta. Ja, rädsla för. Ja, ja, då ska jag bli inkilad. Ja. Det är bättre att stanna kvar. Det finns några lag som är så ökända som har riktigt, alltså, så, som man vet har grövre grejer än de andra. Ja, men jag tror att hockeyn tror jag var... Ja. Väldigt alltså, hård. Mycket men hårdare. Fotbollen var hård på 80-90. Det är så alltså. Ja, det var det. Det var starkt. Ja. Pingis. Nej, ja, men det är inte ett lag på samma sätt. Paddel. Paddelinkilningen är för jävligt. Ja, men det har jag hört. Att de lever kvar i det förgångna inom paddeln. Det kommer böcker om 30 år. Ja. Alla andra sporter har gått vidare, men paddeln står fast förankrad i inkilningsvärlden. Ja. Det är men, konstigt. Man har ju hört NHL hur det var för de som kom över där. Det är jag kommer ihåg Thomas Sandström, man hörde någon historia om honom när han kom till New York Rangers. Han kom väldigt tidigt då, då var det ju Anders Hedberg och de här som var de första egentligen NHL-pionjärerna hade varit där. Och Sandström från Fagersta, tuff jäkel vet du, han åkte av träning tidigare för han visste att någonting var på gång. Tog två slipade skridsko, vände på dem och satt sig onklen som in i hörnet. Så när grabbarna hade kommit in där i New York Rangers för att göra den här vanliga inkinningen som de gör med alla, satt han med dem där. Nej. Och då backade de på rykten om att Anders Hedberg har sagt don't touch him. Ja. Han är galen den här. Ja. Ja, men det är faktiskt jävligt roligt med folk som är beredda på att shiten ska komma. Ja. Men du är ju mest känd får man ändå säga runt hockeyn. Det blev ju det, din grej. Och du nämnde Hockeyallsvenskan som både jag och Julia är storkonsumenter utav. Mm. Synnerhet 2x5-2 mot Almtuna. Ja, och nu blir det Modo. Nu ska vi piska. Nej, nu här vinner vi. Fyra raka. Enkelt. Inga konstigheter. Börja med att vinna på fredag. Jag ska säga vi också. Ja. Så länge det går bra. Men när de torskar så är det inga saker. Starka tränare, så de måste göra något. Men det tycker jag inte. Han ska nog få vara kvar. Anton är jättebra. Ja. Han var med i Malmö när vi jobbade med Hockeyallsvenskan. Ja, Blomqvist. Exakt. Sen har haft det väldigt jobbigt. Det var ju någon här som inte fick nytt kontrakt. Kristoffer Malm, sportchefen, fick ju lämna. Mm. Eller kommer få lämna efteråt. Men strunt samma, det var ju under rätt många år som ni gjorde ett jävligt fint jobb, tycker jag, med Hockeyallsvenskan. Och liksom lite innovativa grejer, du är ut på rören och gör intervjuer ute på planen och sådana saker. Och då blev det ju hockey som du blev hårt förknippad med. Sen har du gått upp och sagt runt och sagt så här, inte runt, men i en intervju sagt att du kände inte lika bekväm när du tog över steget över till fotbollen. Men då tänker jag så att du borde ju vara det, för att det är ju din liksom karriär. Du bottnar ju i elitidrotten. Alltså sen är vi inte skitsamma vilken sport det är. För du kan ju det här. Ja, men så är det. Jag vet inte riktigt varför det blev så... Som sagt, just med det steget. För jag fick frågan att hjälpa till med Premier League väldigt, väldigt tidigt. Och du jag sa nej då? Ja, jag sa nej många år. Det var ju Ola Wenström som körde. Han körde ju nästan själv där. Frida Nordström var inne och körde lite också. Sen kastades hon ut. Ja, sen var ju Frida. Precis, sen gick hon var ju ändå... Ja. Hittade väl sin liksom det här att hon gillade att vara på plats på Champions League och hela den biten. Men jag kände väl att hockeyn är ju mycket, mycket smalare. Det är inte lika många där som bryr sig. Fotbollen är ett sånt gigantiskt forum. Man kommer över, helt plötsligt ska du sitta och göra Liverpool mot Tottenham. Och de som följer Tottenham har koll på precis allting. Exakt. Ja, och då är det svårt att bara kasta sig in det. För från början, jag är ju fotbollsmänniska. Det jag satt och följde innan jag började jobba med sportjournalistiken, det var ju fotboll. Premier League missar inte en match egentligen. Så det var ju min sport från början. Men sen blev jag kom in på hockeyn och då blev min hjärna bara så här, nu jäkla. Jag menar, jag tyckte att Hockeyallsvenskan var det viktigaste som fanns i hela livet. Och då har inte alla koll på det gick mellan Almtuna och Tingsryd liksom. Vadå? Det har de väl. Utan man var i den, du vet ju själv hur det blir. Och sen i och med att vi fick gå vår egna väg lite där. Vi fick göra det här, vi fick omklädningsrummen och öppna upp. Vi fick komma in där och träffa domarna på ett annat sätt. Så att det blev ju lite min grej. Och just det här att få driva någonting, det vi pratade om tidigare. Jag lockas lite av det när man verkligen var på någonting. Men nu kanske jag drar det här loket lite mer. Och då känns det som att hoppa in på fotbollen där bakom. Att jag kommer få mycket stryk. Så jag var helt ärligt, jag var väl lite rädd för fotbollen. Mm. Så var det. Mm. Men sen efter ett par år så kände jag att vad fasen. Nu har jag gjort så mycket tv. Vi har gjort vinter-OS, vi har gjort sommar-OS. Så jag suttit och gjort The Mauler i Globen utan att ha sett en UFC-fight tidigare i mitt liv. Mm. Jag fixar det här nu. Och det gick bra. Det var klart att det var tufft vid början. Att folk tycker alltid det är lurt när det kommer in ett nytt ansikte. Men jag tror att man har blivit accepterad nu. Men definitivt så är jag väl fortfarande med i hockey
än fotboll. Vilket är svårt att radera. Det är så roligt för Kjell Andersson som plockade in mig på SVT en gång i tiden. Han sa ju att lär dig hantverket, sen stoffet kommer variera. Japp. Någonstans. Ja. Och då, just att man ska våga. Men det är roligt när du säger med mindre, om man nu får säga hockey eller svenska som ett mindre liksom, kontext ja. I det hela. När man blir helt liksom, upptaget av det. Jag körde handboll rätt många år. Som man då ändå får säga i relation till ett fotbolls-VM eller ett OS som är en mindre kontext. Ja. Men där får man, kan man också ta ut svängarna lite mer och testa saker. Och att man blir så jäkla engagerad och att de ligorna är så oerhört liksom, bjussiga. Ja. De öppnar upp och, alltså, och det blir ju en relation mellan precis. De som sänder och de som utövar på ja. Ett sätt som man inte får i Premier League eller nej. OS eller VM. Och så är det ju. Det är, liksom. Det är ju det där. Och det är, nu tycker jag det är otroligt kul för det är framförallt just arbetskamraterna då, i de här sändningarna. Att det är så stor variation på de experterna man sitter med i fotbollen. Att det blir, man kan få en historia från Erik Niva när vi sitter och gör Europa League och Conference League en torsdag. Helt plötsligt att det är statskupp på gång i Moldavien och Sheriff spelar. Man får så mycket annat, vilket är helt fantastiskt. När vi gör en NHL-studio så kan vi ju, ja men jag kan messa Niklas Lidström som är vicepresident i Detroit. Kan du vara med på Skype? Ja men jag är med. Mm. Eller Mattias Ekholm som precis blev tradad till Edmonton Oilers. Ja, jag har precis landat i Buffalo. Ring mig då om en halvtimme så har vi med dem. Du kommer mycket närmare i hockeyn jämfört med fotbollen. Men fotbollen är ju så gigantiskt stor och vad du än säger i Premier League-studion, gör du någonting fel så kommer du få höra det. Så att det blir mycket mer skarpläge. Ja, och jag kan gilla det drivet också, att fotbollen blir, ska vara perfektion på det sättet. Ja. Men hur navigerar ni det med Premier League-sändningar? För det är ju så här, det är inte som VM och Champions League, det ska vara lite bredare. När det är liksom nere på ligorna så är det lite mer, ja, men lite mer nördighet. Yep. Jag tänker så här, för man jämför ju ofta liksom, via Play-studio med kanske liksom, de engelska studiosarna. Mm. Vilket är lite orättvist, för att de har ju liksom, de har ju alla en och samma person. Alltså, du vill ha någon som kan klubben jättebra, du vill ha någon som har spelat, du vill ha någon som kan liksom, samhället runt omkring. Ja, men liksom... De har hur många som helst att välja där. Ja. Hur gör ni det mellan så här, att välja mellan att ha liksom, ja, men, enorm spelerfarenhet och liksom, nördigheten? För de, i Sverige är det ju svårt att hitta den personen. Ja. Liksom. Så hur gör ni där? Hur försöker ni navigera där framåt? Kollar ni på England eller försöker ni göra liksom, en lite ja, jag tror att det är svårt att göra lite som England i Sverige också. Utan man ska, det finns ju jag menar, nördarna som sitter som kan allting. Men sen, samtidigt får man inte glömma bort jag menar, Kjell-Åke i Moheda där jag kommer från som vill se allting. De kanske vill ha den här breda bilden också som man försöker hitta allting. Jag tycker att vi gör det väldigt bra på i form av... Våra experter när du har den här biten. Du har Glenn Strömberg som reser runt och ser varenda match i precis allting. I stort sett är på plats och får höra surret. Kommentatorer som bara andas den här fotbollen. Så att vi försöker ju ha det breda spektrat och försöker ju bli. Fotbollen är ju otroligt noggrann kan jag tycka med detalj. Utan där är det mer uppstyrt. Men det här ämnet, det vill Martin Åslund prata om det är någon ekonomisk grej kring Spurs kanske. Ja. Då har han ju insatt i det och vet om hela veckan att vi ska komma in på det. Läsa på kring allting och skaffa egna erfarenheter också. Så att det är väldigt mycket mer styrt i fotbollen för att det ska bli mer detaljrikt. Hockeyn kan det vara att, jaha men Conor McDavid, nu leder han poängligan med 52 poäng. Vi gör någonting om Conor McDavid. Och så sitter vi och pratar, sen kan vi gå ner och visa något skott som han gör i våran ishall. Ja. Så där blir det lite mer enklare på något sätt med fotbollen. Jag läser ju på, har jag en Premier League-sändning så är det nog dubbelt så mycket arbete för mig att förbereda mig för den jämfört med en hockeysändning. Om det är ett okej svar. Ja, det är verkligen. Det var ju, ni hade ju, och det har inte undgått några, det var ju rätt stökigt under en period på din arbetsplats. Som både Ola har gått ut och berättat om och sen så att byta ut av sportchef. Och så. Hur var den perioden för dig som... Jag ändå upplever är liksom väldigt kollegial, du är väldigt glad hela tiden. När det liksom skakar till så mycket som det ändå gör. Mm. Och där, ja, utifrån så tänkte man så här, shit, det här måste vara jobbigt för så många inblandade. Hur var den tiden? Det är klart att jag kan inte sitta och ljuga och säga att det inte var skakigt. Det var ju också så här pandemitiden där, vilket gjorde att man träffade ju... Otroligt få människor. Det var ju bara vi som gjorde produktionen. Alltså fick vara nere i studieområdet. Vi träffade ju nästan aldrig cheferna på den tiden. Så för mig, för min del och som alltid gick omlott egentligen med Ola.
när Ola inte gjorde Premier League, då var inte han där. Då gjorde jag de sändningarna. Så vi jobbade ju aldrig tajt på det sättet. Så att på något sätt så var man inte riktigt involverad i det. Och sen vad som har hänt på den biten, och det är helt ärligt, jag har liksom inte riktigt koll på det. Och det är, jag är ju anställd av Viaplay. Sen sitter ju folk med kontrakt, precis som jag kommer från en idrottsvärld där det kunde vara att ja, men David Fjäll har varit bäst i världen nu. Och sen helt plötsligt så tappar man ju lite. Nu ska jag inte säga att Ola gjorde det, för han tycker jag är den bästa programledaren som finns där ute när det handlar om idrott. Så det var ingenting med det. Men kontrakt förnyas ju hit och dit och sen byter man förening och allting. Så för mig, min del är det lite sådär ibland att tv-världen är lite speciell där. Att det blir lite livat, ungefär som att du får sparken. Mm. Så upplever inte jag det, utan ibland är det ju att ja, men nu vill vi kanske gå en annan väg och hitta någonting. Men det var ju såklart rörigt runt om med folk som jobbar med de här produktionerna. Som gör hockeysändningar, är ju samma personer som gör fotbollssändningar. Och jag märkte ju att många var irriterade och många mådde inte bra. Det tycker jag är för jäkligt. Det påverkar mig också. Och vilken roll tar du i ett sånt läge när du ser att folk inte mår bra? Nej, men jag kan nog vara liksom att man går runt och försöker få alla att må bra. Sen är inte jag kanske det här som vill ska ställa mig rakt upp. Liksom, upp, så här borde det vara. Utan jag är med att jag går och kollar. Men nu, hur mår du nu då? Liksom, och hela den biten. Och sen blev ju det här. Jag har ju också läst det som Ola skrev där, och just att hockey. Kände du igen dig? Ja, där kan jag säga att det kände jag inte, just att hockey. För skulle du fråga alla som har varit på Viaplay någon gång, så skulle alla säga, ja men jäklar, liksom, framförallt hockeygänget som det beskrevs då. Definitivt inte några sådana som tittar bort och röstar upp sig på något sätt, utan precis tvärtom, alltid försöker sprida bra sändning och att alla ska må bra. Mm. Så den bilden tyckte jag var lite felaktig, och den påverkar lite mig också, för jag tyckte det blev lite konstigt att bli uthängd och kunna få grej på sociala medier. Jag stod inte ni upp för och gjorde det? Jag tyckte inte det handlade om det, utan det var mycket högre än Niklas Gides nivå vad som utspelade sig där, och jag vet fortfarande inte vad som var rätt och fel. Nej, jag förstår. Det är alltid jobbigt när det blir stört. Ja, det är det, och det var en olustig situation, allting. Att det blev så. TV-världen är... Det är jävla hankt. Ja, den är väldigt konstig. Ja, jag står inte riktigt för vad den alltid är. Nej, det hedrar dig. Ska vi ta det sista då? Morgondagens, enligt Myggan som var här innan, är största svenska matchen på 2000-talet. Var det han sa? Ja. Mm. Det håller inte jag och Julia med om. Alltså, Lesch. Ja. Vilken är den största? Om att ha 2000-talet så skulle jag vilja säga att det är Malmö-Salzburg var nog en större match. Mm. Och att Malmö med den med den segern tog sig då som första lag in i Champions League på det sättet, och vad det har gett för ringar på vattnet efter det. Så är väl den betydligt större. Det är Conference League. Det är liksom inte Champions League. Han är inte helt fel argumentet ändå. Alltså, skulle Djurgården ta sig vidare till nästa steg? Det är Conference League, inte Champions League. Malmö tog sig till Champions League. Det är vårt Champions League nu. Ja, underbart, det gillar jag. Ja, precis. Apropå jobba upp till det rättighet. Men det ska väl bli kul, eller hur? Det är hur kul som helst. Där. Och sen kan man ju alltid se vad som är störst hit och dit. Men för Djurgården är det ju... Ja, för dem är det jättestor. Otroligt stor match. Jag menar, matchen imorgon, det är 1 miljon euro bara i den. Hur slutar den? Djurgården vinner imorgon. Det vet jag. Sen har de fixat vinna med två bollar. Det är väl det svåra. Jag tyckte att de slavade bort det lite. Det skulle bara varit ett målsmarginal där. Men jag tror att de vinner. Sen tror jag att de kommer få med sig lite det här mot Malmö nu. Att det var Bergdalbana där också. De kom tillbaka, de gick ut som vinnare. Och Tele2 har de ju varit ruggiga på i Conference League. Så alla möjligheter. Lech Poznan, så jäkla bra var de ju inte. Nej. Säg mitt vanliga fotbollsöga. Tänk om de bara hade en som har varit världens bästa genom tiderna i sitt lag. Då hade det ju varit inga konstigheter. Då hade de ju bara seglat igenom det där. Hur lätt som helst. De var väl världens bästa sportchef. Måste vara en av de bästa i Sverige. Cool. Jag vet inte om ni såg det reportaget vi hade förra veckan i Conference League via Play.
Rickard Henriksson fick ju följa med där på kansliet och Bosse skulle lägga in en lasagne. Och han 17 minuter i mikron och sen satt han ute och kansliet åt den och tittade på lottningen och ringde upp Karlström. Ja. Gå in, det finns väl på Viaplay där. Ja, det måste vi göra. Otroligt. Också härligt. 17 minuter? Ja, det var, jag vet inte vad det var. Varför känns det så jävla rimligt? Att ja, men han har en aura och att mikra lite för länge. Ja. Och verkar såhär blåsa. Det börjar bubbla och jävligt. Om jag sökte rubrik innan, han är fantastisk. Jaha, kommer han igång där. Han är otroligt. Men sen är han ju en vinnare. Ja, han är vinnare. Så är det. Så är det. Kul för du, dem. Tusen tack för att du kom förbi, Niklas. Lycka till imorgon. Ja, 18.00. Får jag bara stå för det? På Viaplay imorgon. Kolla in i kameran och säg det. 18.00 på Viaplay så missar ni inte Djurgården mot Lech Poznan. Ni får samtliga matcher från Conference League och Europa League. Och sen så är det ju Tottenham i helgen också. Jajamän. Sitt hem och skriv om den. Ja. Och då kan jag kontra med att alla matcher finns alltså på Telia Play också. Som har samlat allt. Underbart. Härligt. Tack för att du kom hit. Ja, tack så mycket. Jättekul. Nu ska vi faktiskt göra ett byte i den här heta stolen. Ja. Det är ju att Julia blir kvar framförs. Fan, vad härligt att du är här. Tack. Ja. Per Frykebrant är kvar. Ja. David Fjell är kvar. Och nu är det så att en, får jag ändå säga, favorit utan att ha träffat den här människan så har jag följt honom under väldigt många år. Ja, just det. Hej, Jonas. Har du träffat er också? Ja, många gånger. Ett tips är bara att låtsas alltid som att man har träffat och så slipper man. Han är en av Sveriges roligaste och smartaste personer. Yes. Han ligger bakom populära poddar som Della Sport, Unge Majers lidande och Lilla Drevet, numera nedlagt tyvärr. Han är också krönikör på Aftonbladet, som är väldigt bra krönikör, måste jag säga, som du skriver. Han har vunnit På spåret, Alla mot alla. Han har synts i flera tv-produktioner och under våren turnerar han med stand-up-showen Sämst. Eller S, är det Sämst? Ja, det är Sämst. Ja, men stavas med E. Ja, med fel stavet då. Ja, härligt. Och nu är han äntligen med oss i Fotbollsmorgon. Och måste ändå säga, det mäktigaste Jonathan gjorde under året är ju din underbara intervju med Morgonstudion från sängen. En säng i Göteborg. Ja, väldigt tidigt. Ja, det var det. Välkommen till Fotbollsmorgon, Jonathan. Tack så mycket. Härligt att ha dig här. Tackar. Du, kul att snacka lite fotboll. Ja, visst är det det? Ja. Först då, så är det ju då, vad har du för relation till fotboll egentligen? Jag hejar på Djurgården. Oj. Men till? Ja. Ja, men du är också uppvuxen på Djurgården. Precis. Ja. Men jag följer dem inte. Nej. Men jag fick precis nu höra att vi hade slagit Malmö. Det var ju jättekul. Ja. God morgon! Ja. Ja. Och du bor ju i Malmö. Och jag bor i Malmö, ja. Vad känner du för MFF då? Jag tycker att de är lite irriterande. Ja. De är så fruktansvärt dominerande i Malmö. Ja. Och de är så himla, himla älskade. Självgod. Och hela stan är självgod med dem. De har ju en parad varje gång det är match. Som tar upp varje gång? Ja, så, ja, i princip. Som jag upplever det. Som, en parad? Ja, mitt i gatan. Det tar ju upp otroligt mycket tid för alla. De har stökat varje söndag. Och sen så också finns det liksom, det finns ju ingen, liksom de är, i mitt barns skola till exempel, så hänger liksom en jättelik banderoll där det står, liksom, vi hejar på Malmö. Men usch, de borde vara olagligt. Ja, och så en annan så här grej där det står, där man så här, också sådär som, också sådär banderoll som bara hänger ner där det står alla gånger de har vunnit. Va? I skolan? Ja, så får man väl inte göra? Tänk om det hade varit så här djur. IFK Malmö finns ju. Nej, jag tog upp det. Jag sa det till dem. Man måste ju få välja själv. Alltså, man kan inte säga, men så får man inte. Indoktrinering. Nej, det är liksom, det är helt sjukt faktiskt. Ja, men men ändå tycker jag att det är ju ett härligt tecken på att det är en liten stad. Välmående liten by. Ja, ja. Det känns liksom men det känns lite som ett diktatorslag. Ja, det är verkligen. Mm. Inte med Sverige. Fascistiskt. Kanske. Lite. Men hade du velat att det hängde någon Djurgårdsflagg i dina barns skola? Nej. Och alla gånger. Det känns som Tyskland på sätt och vis. Ja. Det får man ju knappt säga nu för tiden har ju Gary Lineker fått erfara. Att nu får ju det. Men man får ingen ursäkt. Malmös kommun är nazister. Ja. Man kan inte bli, det går inte att bli cancelad. Nej. Fan, är inte det bra utveckling? Att man inte kan bli det längre. Mm. Det cancelades för mycket under en period. Ja. Men du, den här podden Della Sport, hur kom ni fram till den? Hur föddes idén? Det var min kompis Simon som sa att det inte fanns någon skämtsport. Podd. Mm. Nej. Sen, och vet att han med Norm MacDonald hade ju liksom... Gjorde han liksom, som dog. Ja, precis. Han dog i cancer, va? Ja, stökigt. The Big C. Och han... Kräfta.
Ja, som vi brukar säga. Som vi säger här i Sverige. Skratta. Skratta och säga. Just det, han hade gjort någon sorts daily show-aktig liksom, fast med sport. Mm. Och då var det inspirationen, tror jag. Okay. Och är det fortfarande lika kul? Ja, men det tycker jag. Men ni var typ först i Sverige med så här, alltså sportpodden. Nä. Ja, det var vi. Okay. Du. Nej, vi började väl 2005. Men det var väl inte, hade inte så genomslag, samma genomslag. Nej, men, men vi är inte Jonathan Unge. Nej, vilka var ni då? Men vi. Och han är mycket större och smartare. Men det är du och hans, är det Chippen? Ja, precis. Och någon till. Ja. Är vi stora inom fotbollsvärlden? Ja, det får man lov att säga. Men coolt. Vad håller Chippen på? Malmö. Åh, oh, gud ja. Är han nazist? Ja. Jag tycker nästan det. Ja. Men vad skulle du kunna tro? Han har lite sådana drag. Rycker lite grann i högerarmen när han sitter och poddar. Ja. Inte obehagligt så här. Ja, just det. På ett obehagligt så här. Inte på det sköna sättet. Men om man får inte så här, jag vill att vi skulle, det finns något ställe man kan kolla på om man inte, om det är bortamatch. Så kan man gå till något ställe som en jättestor liksom, filmduk. Jag ser nästan aldrig på fotboll. Nej. Och så följde jag med någon gång och så var det ganska trevligt. Ja. Och då sa jag nästa gång så skulle vi möta, liksom, skulle jag möta Djurgården på bortaplan. Och då fick jag inte följa med dig. Fick du inte följa med? Nej, för jag sa att jag skulle ha med mig Djurgårdshalsduk. Ja. Ett, gick inte att köpa. I Malmö? I hela Malmö. Nej. Vad fan trodde du? Det vänder liksom ett ganska stort lag. Man går in på så här, men om du går in på stadion, kan man inte kunna köpa det då? Du kan inte köpa en Malmöhalsduk här i Lillehållet. Jo, tyvärr kan man. Jo, det är helt övertygad du kan. Nej, 100%. Ja, men någonstans i Stockholm kan du köpa Malmöhalsduk. Det tror jag inte. Hoppas jag inte. Då skulle vara på något torg i så fall. Vad säger du? Då skulle vara på något torg. Då spelar ingen roll, du kan köpa den i Stockholm. Under disk. Ja. Du betalar inte skatt för den. I Gamla stan kan du köpa den vid där, och det är folk med bombarjacka och men att han som han då inte ville sitta bredvid mig om jag hade på mig min men det kan jag ändå fatta varför man vill sitta bredvid Djurgården. Nej, men så här, det är viktigt med färgerna där. Ja, alltså det, men vi är vänner. Jo, men ändå. Vilket lag hatar du mest av Hammarby och AIK? Då är nog, det är väl bara, man, det är ingen som riktigt bryr sig om Hammarby, tror jag. Nej, visst är det så. Ja, så det är AIK, sorgebarnet. De är sura för att vi inte har blivit surare efter derbyt. Alltså alla bajare är sura. Är besvikna för att AIK inte har flippat. Nej. När liksom Djurgården hade det här, vet du, det där derbyspöket och då var det, har de fortfarande. Har vi fortfarande? Kommer de alltid? Oh. Ja, men då är det alltid liksom, det är AIK. De säger du, du ska säga vi. När de vinner så är det vi och derbyspöket så är det de. De har nog jävla derby. Jag har inte råkoll på dem. Har vi några bra spelare? Ja. Det... Vilka? Ja, vi. Jaha. Eller de då? Alltså, vi satt och pratade om det, för det är ju, alltså, spelare för spelare är det väl framförallt de är ju Sveriges bästa lag. Leder vi? Snygga. Vi har inte börjat än. Nej. Men ni spelar i Europa som enda kvarvarande laget. Just det. Det är också tråkigt. Ska du gå på matchen imorgon? Nej, jag kan inte. Eller, jag vet inte var den går. Det var till två arena. Men du, det var taskigt tycker jag att de höll oss vakna, den där i Polen. Uh-huh. Och sen sa de så här, men ni gjorde som åt oss. Ja, men det är väl någon slags tradition. Fast den är lite rolig tycker jag. Men det var ju Hammarby som gjorde det. Det var inte vi Djurgården som gjorde det. Det var att de hade mött Hammarby någon gång och så höll de uppe dem på natten med verkerier. Ja, kanske. Ja, men jag kanske. Tycker det är väldigt kul. Jag uppskattar ju den. Det är det bästa mycket. Som finns. Ja, att folk ändå har engagemanget att ta sig ut mitt i natten och ställa sig utanför. På lilla Västerbron med fyrverkerier för 500 000. Och det ska ju vara dags i natt igen. Ja. Men vart bor de? Ja, det är det jag undrar. Jag hoppas att de inte bor nära mig. Marriott. Marriott kanske. Brukar de bo på Marriott? Ja, de brukar bo där. Ja, okej. Okay. Mm. Då är det där vi ses. Det är där vi ses. Ja. Eller inte jag. Låt mig då swisha till Pyrokassan. Ja. Ja. Jo, att du känns som att du kommer ge igen lite. Ja, alltså. Jag tycker inte om att man ska störa folks sömn. Det är taskigt. Ja. Men du, det här med att du är en vinnare då? Ja. Hur känns det? Jo, tack. Ja, det är så nyfödd, så är det. Ja, det är som Uncle Fester. Men jo, tack. Det känns bra. Fast jag förlorar nu senast ju. I vad? I spåret. Han måste veta han fritt. Ja, gud vad spö vi fick. Ja. Men han är faktiskt gammal på riktigt pubquizmästare. Han är det? Han var ju här och skratt lite grann om att han var bäst. Ja, jag kan tänka mig det. Vad håller han på?
Han är från Knivsta, så att det är liksom, jag vet inte vad man håller på där. Jag tror att han faktiskt håller på Djurgården, för att de har ju den här, håller han på Malmö? Ja, det gör han. Han håller på Malmö. Turncoat. Han håller på Malmö. Nej, men jag tänkte, annars finns det en Djurgårdskoppling till Knivsta med Knivsta Sandberg. Så att det är många som håller på Knivsta. Det finns en Djurgården. Sorts en obehaglig liksom diaspora av självhatande stockholmare i Malmö. Ja, som liksom åker ner dit och så här hatar Stockholm. Mm. Alltså nästan mer då än vad malmöiterna gör. Lite för att smälta in, tror jag. Fast det är ju nästan som svenskarna som bor i Köpenhamn. Jag ska inte säga Marbella och sitter där nere och hatar på Sverige. Ja, exakt. Och så blir man så här, men vad bra, men då kan ni fortsätta bo där nere. Ni behöver inte komma hem hit om det är så jävla hemskt. Men Köpenhamn är fan sant. Ja. Är de hatiska mot, alltså svenskar i Köpenhamn hatar Sverige? Ja. När jag i Köpenhamn blir jag sur om jag hör svenska. Alltså så här, man vill för att de är för hatiska? Nej, man vill bara, alltså man börjar hata Sverige när man är i Köpenhamn. Jag förstår dem. Jag kämpar jättemycket mot just det där. Mot Köpenhamn? Nej, men så här svenskar som åker ner och snackar skit om Sverige i Danmark för danskarna. För ett sätt att ställa sig in. För du vet att de men man plockar så enkla poäng. Så, men de respekterar inte dig då. Nej, okay. Man måste vara som Ernst-Hugo Järegård i riket. Det respekterar de. Hur gör man det då? Att man bara, liksom, bara snackar skit om Danmark. Ah, är det så man får respekt? Jag brukar bara alltid säga, så fort jag kommit över bron så bara går jag fram till första bästa dansk. Och så säger jag så här, vet du hur många danskar som dog under, liksom, under liksom den nazisternas invasion? Nej. Nej, det var 39. Det var lika många människor som dog liksom i liksom vår kamp mot älgarna den dagen. Ja. Och de skryter över att de ingenting. Kampen och inte vi. Det är så fruktansvärt få danskar som dog under nazistiska invasionen. Alltså så kom inte här och liksom... Nej, det visste jag faktiskt inte. Nej, men det är rimligt, fullt rimligt. Ja. Var liksom... Hur många var det i Norge? I Norge var det kanske 1000 då. Ja. Så det är bättre, men det är så det är 5 år i trafiken. Det är så lågt. Ja. Det är så få som... Alltså under hela liksom kriget tror jag dog kanske 5000 danskar. Mm. Många av dem på östfronten kämpandes för nazisterna. Mm. Och liksom i Norge kanske det var 10. Pers. Ja, i Serbien 1 miljon. Mm. Kanske till och med 2. Ja, du ser. Så var fler det danskar. Skillnad. Ja. Det var fler skillnad på motstånd. Ja. Det var fler danskar som dog för nazismen än emot. Ja, jag tror nästan det. Ja. Hur många svenskar var det som dog? För vi var ju borta i Finland. Ja, men vi dog väl också ganska många på östfronten i det. Ja, förvisso. Ja. Mest överklassen då, tänker jag. Överklassens barn. Ja, eller överklassens hembeträde. Eller hembeträdets barn. Vad säger du? Det är också en medelklassunge. Ja, precis. En och annan arbetargrabb också. Kanske, ja. Men hade vi några liksom lite sjömän som gick på minor och sånt. Mm. Men sen så var vi också, jag menar så här, alltså, vi kan ju också claima Göring och liksom dem. Ja, det kan vi men varför skulle vi göra han det? Han bodde ju här på Bodengatan bara. Exakt. Där Lindqvist bageri. Mm. I det huset bodde Göring. En jävla gåshud. Mm. Ja, så att då ska vi se, Pelle Kortschack som har varit här någon gång. Pelle Kortschack. Hans mamma tror jag bodde liksom 2 våningar ovanför där Göring hade sin brud på Odengatan. Brud? Ja, så de hängde, alltså inte hängde, men du vet, de sprang på varandra i trappen. Vet ni vilken fotbollsspelare som nu levande och aktiv som jag kan satsa 100 kronor på? 100 000 kronor. Nazist. Hade kämpat på östfronten om de hade... Allsvenskan? Haaland. Nej, ja! Fy fan! Ja. Han har ett sånt utseende. Ja, han hade varit bra också. Han hade varit så gött. Men då ska det här roliga också. Det är ju att efter andra världskriget så var det rätt många tyskar som då skulle dra och gömma sig i Argentina. Alltså i Sydamerika. Han vinkar med fel hand. Ja. Men tänk då... Och så tänker hon så här, han är bra men ful. Ja. Nej, hon tycker han är... Jag tycker han är det snygg. Som, nej, det är va? Det så konstigt. Jo, som så här, sexy trick. Det där är bara framgång. Nej, du tänder nej, bara men han är också framgång. Stor. Han är, vad fan är en 1,96? Ja, det är kanske ganska pengar. Nej, skit väl hans pengar. Skulle ge honom redan i... Det är Zlatan. Snygg, vacker. Ja, det är inte det. Det är han visst. Om du tittar på hans face så är det fult. Ja, men nu är det väl lite stökigt kanske. Men han var ju väldigt snygg. Det var inte hans kropp såklart. Nej, jag tycker inte han har snygg kropp. Men om du bara går face per face. Ja, nej, jag vet. Men du har synpunkter, du tycker han har för mycket fett på kroppen. Tycker du att Brolin var snygg? Nej, men jag tycker att hans bröst...
Tyckte du det? Det tyckte du, eller hur? Nej! Jo, du tyckte att Thomas Brolin var snygg. Men jag var ju fan fyra barre då. Jag hade inte någon sexualitet. Nej. Men Brolin har ju bara gått på framgångs... Alltså om man ser vilka tjejer han har varit tillsammans med. Han får knulla, eller fick. Yes, Annika Duck var känd från Fröken Sverige, ja. Va? Ja. Första Fröken Sverige. Typ. Och sen var det väl också någon kändis Annika, efter det, eller hur? Ett namn man inte har hört för länge. Ja. Jag tror att han mår jättebra. Han håller på med sina munstycken och spelar paddel. Twinner tror jag. Han blir lack nu. Jag tror ska veta vad det är. Jag tror att det heter Twinner. De är väldigt bra på riktigt. De säger det. Ja, men du, tänk dig där, att du är i andra världskriget och tänker så här, det håller på att gå åt helvete. Nazisttema. Scenariot är andra världskriget. Ja. Högt uppsatt nazistledare. Ja. Okej, okay, shoot. Det går åt helvete. All right. Det går åt helvete. Jag måste lämna Europa. Ja. Jag drar till Argentina. Ja. Och så tänker jag så här, jag har kommit undan med det. Ingen vet att jag är här. Nej. Mm. Och sen så dyker de upp. Esteban Cambiasso och alla de här. Mm. Blonda, blåögda, vet så där. Man ser ju så här, det här är ju ättlingarna. Det är bara att börja spåra dem så kan man börja plocka liksom, före detta nazist efter nazist. Mm. Hänger du med? Ja, hänger med. Det är jättekul. Ja. Det är varje gång man ser argentinska landslag så tänker jag så här, jag vet då vad din farfar höll på med. Men det är verkligen så, det finns ju liksom lite argentinska byar som man inte riktigt har grottat så mycket i. Nej, som är helt tysktalande. Ja. Mm. Som har liksom väldigt fascistoida tendenser. Ja. Och kollar man bara på det argentinska fotbollslaget genom tiderna. Det är det största white party någonsin. Det är efter de har vunnit VM-guldet. Ja. De har ju rensat ut alla mörka i landet. Mm. Det är bara vitt. Verón är väl den mörkaste spelaren. De hävdar ju att Maradona är liksom... The last one standing. Han är ju då, det de säger, en afrikan. Alltså han är afrikansk. Sen körde de lilla rensningen. Men de har ju liksom försökt rensa bort det, så han är nästan helt vit han också. Jag hörde någonstans att i Brasilien så finns det en så här... Vad heter det? Confederation heter det. Mm. Alltså... Vad heter de? Alltså då sydstatsby. Mm. För att efter när sydstaterna förlorade... Då immigrerade 10 000 alltså, sydstatare dit. För då hade de fortfarande slaveri där. All right. Mm. Och så finns det liksom nu finns det liksom en liten syd... Så community där som hänger ihop. Vad mysigt att vi får leva kvar. Ja, men att i Sydamerika kan man alltid liksom... Man kommer undan. Man kan alltid dra... Man kommer undan med det mesta. Hajla lite grann. Det är som att i Chile finns säkert en sån by med röda kmererna. Liksom. Ja, och... Alltså, skitkonstiga... Jag får hänga kvar. Ja. Orkar inte ta tag i det. Låt dem köra. Inga konstigt. Här är alla välkomna. Men du, vad är det som gör att fotbollen intresserar dig då som den ändå på något sätt gör? Jag tror mest att det är så stort. Fotboll är så jävla stort bara. Ja. Vad har du för Premier League-lag? Jag har Tottenham, Arsenal. Men kan du inte ha fler? Det är jättefint. Tottenham, Arsenal. Du vet att han är Tottenhams gudfader. Typ. Ah, just, jag hejar på Tottenham för att liksom, de har lite en judisk klubb. Mm. Det är därför jag är också på Ajax. Mm. Okay. Och sen så hejar jag på Arsenal. Är Ajax en judisk klubb? Oh, gud, ja. Jaha, det visste jag. Tottenham och Ajax är ju vänklubbar. Men det är, ja, nu ska inte jag, det finns inte något ställe som är så rasistiskt som Tottenhams hemarena. Var kanske rasistisk, men inte antisemitisk. Nej, ja, men det gör jag. Jävla skillnad! Och då är den superrasistisk, jag är känd för det. Ja, alltså, komma som mörkhyad till tidigare då White Hart Lane och nu, då får man höra både ena och andra. Är det inte Chelsea West Ham arena som är... Nej, men där är ju en klick som är stökiga. Men, ja. Men hos er så... Ni hänfaller ju ganska snabbt till you fucking och så kommer en ordet ju. Och det kan vara på läktaren också. Ni? Ja, han är ju... Om man säger vi, så blir man ju ni också. Ja. Det jag så kan det säkert vara. Beklarar din jävel. Jag har liksom upplevt och hört samma fast om West Ham och Chelsea mer. Att ni säger det kan vara en liksom ett dåligt försvar, deflecting. Ja, exakt. Mirror. Ja. Men jag det är inte det. Vad är du på? Chelsea. Jag har alltid hört om Chelsea att de bara så här ljud.
Ja, exakt. Så fort man kommer dit. Ja, ja, ja. Det brukar man gälla vara på Aftonbladet. Tyvärr så är det lite sant. Ja. Ja, du tar ansvar ändå. Ja, men jag gör det. Jag bröstar våra problem här och fejsar det. Men det brukar vara alltså, mycket liksom gasljud från Chelsea och West Ham, framförallt West Ham supportrar mot Tottenham. Du gjorde det. Ja, där kom det. Det här kommer inte. Det här programmet kommer inte. Det kommer inte. Så höjer jag på Manchester City. Okej. För att jag vill så himla gärna att de ska vinna. Ja, men det kommer de göra, tror jag. Tror du gör det? Ja. För jag tycker det är så himla pinsamt att de inte gör det. Och jag står inte ut med att favoriten inte vinner. Favoriten? Eller till ett B. Gillar du Pep? Nej, jag skiter egentligen i Pep. Jag tycker inte om Pep egentligen. Men jag står inte ut med att han inte har vunnit efter Barcelona. Jag tycker liksom det är lite pinsamt. Ja. Och jag hejar alltid liksom på favoriten. För det är så himla synd och favoriten om de förlorar. Men du sa ju att du hejade på Arsenal också. Ja, men det var för att jag liksom... Du gillar jag läste, vad heter den? Heja de som vinner. Det heter Nick Hornbys. Ja, ja. About a boy. Bruce Hornsby. Det som handlar... Fever Pitch. Ja, det var det. Förlåt, jag har inte menat att skrika åt dig. Nej, okej. Okay. Skrik på det. Fever Pitch. Men About a Boy var ju han som skrev också, eller hur? Ja, just det. Ja, det var det. Och High Fidelity. Ja, just det. High Fidelity. Men Fever Pitch var hans första, va? Och den handlade om hur hemskt det var Arsenal-supporter. Mm. Den var jävligt bra. Ja, och det var då innan, eller var det samtidigt så som den började? Jag tror att det var Skarven och började gå, den skrevs när de var bra fortfarande, tror jag. För den skrevs väl slutet 90-tal, eller hur? Ja, saknar ni Ljungberg? Fredrik, som jag brukar kalla honom. Fredde? Inte, det var länge sedan att jag saknade lite grann som fotbollsspelaren i Arsenal, när han slog igenom där, det var ju rätt coolt. Ja, han var så himla, himla bra. Ja, och han kom liksom från Lilla Halmstad och liksom tog plats i det mäktiga stora Arsenal. Har han kommit ut än? Nå, hur tänker du? Ja, är han... Ja. Sten. Det jag tänker på nu. Sten. Han är så snygg. Tror ni att han... Han är för snygg för att vara straight. Mm. Nej. Fast, inte min smak. Min smak är mer monster som hål. Men du sa ju att Zlatan inte var snygg. Ja. Nej, det var han som sa det. Jag sa att han inte är lika snygg idag som han var när han var liten. Vilka andra så här stora, fula spelare gillar du? Och vilka andra finns det? Jag tror att Oliver Giroud gillar det. Bra. Peter Crouch. Han är också vid. Nej, Peter Crouch är alldeles för... Det för smal. Han är för smal. Ja. Men apropå Zlatans kropp som vi pratade om. Han, det går ju inåt här. Så jag tycker inte alls att han har så hålet har mycket bättre kropp. Långa, smala muskler liksom. Men ändå biffig. Zlatan är för smal. Okej. Okay. Vem är den största spelaren? Alltså största fysiskt. Kuken. Kuk. Allt upp. Det finns ju det här. Åh gud, han är i Serie A nu. Men du, det var länge sedan du nämnde Mbappé. Ja, men han är snyggast. Ja, du är snyggast. Nej, du, men vem är det du blir skickat till mig som du är så jävla... Det är Mbappé. Jude Bellingham. Nej. Nathan Ake. Han är snygg. Med dreadsen. Ja, han spelar... så snygg. Nej. Och sen så är det Mbappé. Det är de två snyggaste. Vad tycker du om Mbappé? Jag tycker också att han är snygg. Ja. Jag tycker att han är väldigt, väldigt bra på att spela fotboll. Ja. Han är mäktig. Det kan ni skriva. Han är helt okej på det. Mm. Ja. Men Nathan Ake är ju snygg på riktigt. Nej, inte någonstans. Men vad är det du inte gillar med honom då? Håret. Håret? Tack för det. Han har dreadlocks. Du hatar mig alltså. Det är därför du inte varit här. Det är därför du inte har dykt upp. Men han har sådana här dreads som går som han i Simpsons, du vet. Men jag kan också göra det om du vill. Jag kan också fixa det om du vill. Kan du snälla ha aldrig det? Jag någon gång får fan ha det. Slutfest. Det var ju en i Nottingham för 1000 år. Har du haft dreads någon gång? Nej. Det känns jag kan, så. Jag, det ser du väl på honom. Ja, men han har väl haft ett liv. Jag har haft han har varit ung. Ja. Du har haft så att det precis när jag så här började förstå att jag skulle tappa det. Ja, då sparade jag ut. Då hade jag axel långt dag. Sista kvarten. Ja, öka takten. Och när började det liksom? För jag börjar känna nu att det börjar krypa uppåt. Men jag vägrar att... Ja, alltså. Det är så jävla... Gick det fort? Så här bara, det gick ganska fort tycker jag ändå. Och jag kommer ihåg att jag kände så här att jag kommer inte bara... Jag har alltid haft kort hår. Mm. Så att det här kommer inte bli något som helst problem för mig. Jag blir flintis. Men det är inte samma sak att vara liksom snaggad och vara flint. Man ser liksom lite... Känsliga rummet nu, killar. Ja. Jag har alltid haft dem där. Nej, det tror jag inte. Nej, de blir ju... Jag har ju sett bilder på dig. Ja. Den var ju inte så... Den var ju här nere. Men jag har ju redan haft min dreadsperiod. Ja. Har du haft den? Nej, jag hade en. Du skämtar? Jag hade en. Han är från Kost. En? Ja. Men det är sjukt att man ser liksom... Man ser liksom lite konstigt ut. Om man har dreads? Nej, om man är flintis.
konstig. Det är typ bara, vilka ser inte konstiga? Emil Persson. Emil Persson ser kanske... Jo, men han är typ född med den. Alltså, han känns han, som, han om du är... tänker på det, ser också lite konstig ut. men Flintis-resan, jag satt och tänkte på det igår, och det är inte en fotbollspersonlighet. Nej. Men Mats Knutssons resa från ändå liksom någon form av... Men det var väl något... Liksom, det var business... Ja, liksom den har vi varit helt personfri. Nej, och under rätt många år så vägrade han ju liksom inse att det är kört. Ja. Innan han började raka av håret. Så det är ju bra att han gör det nu. Men vänta, Mats, alltså, han, det är väl nog Kalle Weiss? Alltså, det är nej, men vadå? Jag tror att han var sjuk. Nej. Okay. Nej, det är ju... Han har ju... Precis. Nej, han har blivit tunnhårig. Han på tv? Ja. Lottie Knutsson? Ja. Men han är ju inga... Ja, kanske man. Ja. Ja. Eller båda. Ja. Jaha, jag trodde det var... Nej, han har rakat av det. Uh-huh. Men däremot var det jävligt roligt. Eller roligt var det. Han fick ju någon så här allergisk reaktion. ett nytt scenario. Ja. Du är inte längre nazist. Nej. Du har cancer. Ja, precis. Okay. Okay. Men det var hon som sa. Ja. Nej, men han fick ju någon så här allergisk reaktion inför ett program en gång. Så att överläppen... Hade ju svunnat upp. Och de tryckte in honom. Och där, du får inte ledigt, du ska inte sätta dig och snacka om den politiska utvecklingen. Ja. Och den var som bara stod den växte i direkt sändning. Ja, det var helt sjukt. Alltså, Som just Kalle Anka. Ja, väldigt roligt. Krigaren då. Ja, han körde hela vägen in i Kapri. Du, din familj när du växte upp så ansågs att vara sportintresserad som någonting löjligt. Mm. Det är ju då, var det din mamma Cecilia som tryckte på det eller var det pappa Unge? Pappa följde sport lite. Man fick inte spela lagsport för han ansåg att det var fascistiskt. Så jag fick bara börja liksom på individuella sporter. Tennis, precis. Ja, boll, det ni gjorde där ute. Ja. Exakt. Ja. Men pappa kollade ändå så här. Jag kommer ändå ihåg att vi så här åkte i illfart någon gång från Stockholm till Malmö för vi var tvungna att hinna se Wimbledon-finalen mellan Stefan Edberg och Boris Becker, tror jag var. 87. Vann vi? Vi vann, va? Ja, de flesta vann sig utav Becker, tyvärr. Klart. Förlorade den dag. Mm. Men ingen annat följde vi liksom. Han sitter ju och skakar galler förresten. Ja. Är det pedofil eller? Nej, ekonomisk brottslighet tror jag. Han tyckte inte det var kul att betala skatt. Nej, vem fan tycker det? Nej. Ja, Mona. Men så att det är premier, att det var inget man liksom skulle bry sig om. Men så hade vi en morbror som älskade Tottenham. Mm-hmm. Och sen upptäckte jag att sport är så fruktansvärt bra kallpratsämne. Mm. Så pass bra så att ett par rika släktingar till mig gav dig ett arv. Vi köpte in mig under en resa. Nu skämtar du. Nej, för att, och det enda jag fick liksom följa med på resan och fick allt betalt. För att snacka sport. Min enda uppgift var att jag skulle sitta längst fram bredvid taxichauffören och snacka med honom. För de står inte ut med den pinsamma tystnaden, men de vill inte ha en konversation. Men vadå, ni hade en driver då? Alltså, nej, bara vi tog liksom taxis hela tiden. Men då bara satte jag mig fram. Sitta med boltchauffören och prata om honom. Men de vill inte ha något med taxichauffören att göra. Men det vill bara inte säga något. Ja, men de tycker den pinsamma tystnaden heller. Jaha! Så jag bara satte mig ner och så sa jag, Olympikos. Hur går det? Frågetecken. Och sen var det bara... Och sen var det bara... Ja, jag fattar. Varför det gick så där. Otroligt. Har du kvar det? Ligger det kvar när du sätter in taxin? Brukar de fortfarande betala dig för att göra grejer? Nej, de här rika? Typ, eller de döda? Nej, de märkte kanske att det... Att det inte... Du bottnar inte. Det var inte ekonomiskt kvar. Körde du samma liksom varje gång? Men det fick ändå liksom en vecka på Kreta där. Mm. Det är bra. Jag vet också, det var inte något till Maldiverna. Nej. Var det värt det? Vi ska åka till Helsingfors, det haka på. Det var inte de jätterika släktingarna. Men ändå. Okej, det var inte den sidan. Härligt! Ja. Men du, var roligt att du kom förbi, Jonathan. Det var kul att komma förbi. Ja, vi ska ta med mig det där med att börja bälla någon för att åka med som sitter i framsätet. Mm. Det var faktiskt ett bra tips. Jag tycker det bara inte att säga. Jag hatar när chaufförer ska prata med en. Man måste bara vara tyst de första sekunderna. Ja, sitt dig ner höger bak och titta ner i telefonen. Fortsätter du prata efter 15 sekunder, då är det omöjligt att ta hem den. Ja. Liksom, ja, det är men visst är det så att ingen längre
om man åker själv. Ja. Nu är det... Nej, man får sitta inte där fram. Ingen gör nej, det men längre. Men då är man ju psykiskt men, stör. Hej, jag sitter här. Förr på min tid, ja. Då var man sjuk i huvudet om man inte gjorde det. Ja, jag fattar. Mm, jag kommer ihåg det. Men jag tyckte bara det men var. Men det är också en effekt det... av pandemin, ju. Ah, ja, ja. Men nu är det jätte... Men det är viktigt i så fall, om man absolut vill garantera att man inte ska... Vänster bak. Något, exakt, sätta sig bakom chauffören. Men också, man kan också gå in och ha lurar. Mm. Det är borderline den, otrevligt. För det gör jag aldrig. Nej. Men det är ju såklart mycket smartare. Exakt, för då får man inte... Ja, då får man inte den naturliga ögonkontakten heller. Va, det är ett gäng vi har. Jag vill inte snacka med någon jävla chaufför. Sätt dig vänster bak. Det är ett riktigt bra tips. Så, ja, lär med mig. Och så ska jag lyssna på er podd för att få flera bra råd om hur man behandlar nazism. Tjänstefolk. Ja. Exakt. De jävlarna. Många speciella teman. Innan vi skickar iväg dem till fronten, till östfronten. Ja. All right, härligt. Ja, tack jättemycket. Ja, tack. Vad roligt att du var här. Och programmen borta på dobb.tv rullar på för fullt. Där finns Eurotalk, fantasy-tv. Det är där. Ja. Och idag blir det 08 fotboll. Mm. Det flyger ju nu. Mm. Härligt att höra. Ja, det är ju tillbaka. Det vill ni inte missa. Fan vad flyger. Ja. Och imorgon så är de tillbaka igen. Då med Jesper Hoffman, Niklas Niemi och Robin Berglund. Och vet ni vem som gästar oss? Kan ni gissa? För att politiker, eller nuvarande politiker har suttit i regeringen. Barbro Westerlund. Ja, hon är tvärdöd. Vem är tvärdöd? Ja, tyvärr och tvärr. Hon dog igår. Jag trodde så, hon är visste tvärdöd. Visste du inte att hon... Jo. Det är klart att... Ja. Du visste inte det. Hon kommer dit och litar på... Nej, förlåt. Du, den här människan har fått avgå en gång också. Bosse, han moderat gubben med tunna brillor. Bosse, han är... Nej, jag gissar. Bosse Lundgren. Carl Bildt. Nej. Bosse Lundgren. Nej. En politiker nu. Ja. En i regeringen. Nej. Lever Ingvar Carlsson. Vi snackar om det. Ja, ja, han lever. Han åker tunnelbana. Ja. Gör han. Ja. Och det är bara det. Själv. Ja, helt klar i huvudet. Ja. Anders Björk lever också. Och han... Han lever Anders Björk. Ja, jag lever på honom på Vanadisvägen. Han sa nära att han inte levde. Nej, exakt. Därför att helt plötsligt ser man så här. Det är någon gubbe som... Det är tvärgrönt för bilarna. Det går långsamt över. Och det är bara, ska jag klippa honom? Ja, men sen så börjar han så här, han måste ju skynda sig på liksom, den här jäveln. Men han gör ju inte det. Och sen så åker man upp ganska nära för att hetsa. Nej, då ser man att det är Björk. Han är skrupplig alltså. Så inåt helvete. Det är sista kvarten. Ja, det är fan det sista kvarten var honom. Men det är alltså en djurgårdare, en av dina polare som kommer hit. Jaha. Anders Ygeman. Ja. Mm. Härligt. Ja. Det ska bli, han gillar ju till skillnad för andra politiker som är idrottsintresserade. Så gillar han att prata om idrott och politik. Ja, gillar ja, men alltså, berätta, säg nu högt. Du har träffat Damberg, vad har du att säga om honom? Stökig. Jag tycker att han var lite... Nej. Vet du vad, han har så här small dick energy, tycker jag. Är det sant? Men han är ganska liten. Appetit. Och liksom, det finns en, lite liksom, liksom näbbigt. Jaha. Men vad jag mindre världskomplex. Men vad jag förstår med honom så är det också att han blev ju liksom tillverkad på Bomersvik. Uh-huh. Så att han liksom blev ju liksom gjord... Ja, så när hans föräldrar låg på Bomersvik. Han har vita jeans. Ja, och sen så liksom föddes ju då utav två sossar in i rörelsen. Så han har liksom aldrig lämnat det. Så han är liksom tillverkad och gjord, producerad i deras, på deras kursgård. Mm. Och sen så liksom bara kört vidare inom partiet. Det är lite tragiskt. Alltså man säger så här, folk som inte flyttar från sin hemstad eller vet sådär. Att han kan inte som lämna partiet. Som var född på Djurgården och hålla på Djurgården. Ja, ja. Mm. Något jävla värdshus, eller vad var det? Ett värdshuset. Ja. Jag känner mig faktiskt bara trygg när jag är på ön. Ska jag veta ärlig med ja. Så fort jag kommer innanför tullarna så blir jag... Jobbigt. Ja, jobbigt. Eller hur? Men jag är ute på ön där. Ja. Jag var i Stocksund en gång. Ja, fy fan. Det är hemskt. Det är hemskt. Det är hemskt. Här dras det kniv, du. Ja, det är så inåt helvete. Skottsäker väst. Men du måste vara Niklas Gides antites då. Med tanke på att hans uppväxt i någon håla i Småland. Där man spelade landhockey nere i... Liksom, i det finns väl inga... Inga väntplaner. Eller hur? Finns det inga väntplaner på Djurgården? Nej. Finns det var där vid Manilla. Ja, där. Gick du på Manilla? Nej, alltså, Manilla var ju dövskolan. Det är fortfarande dövskolan. Okay. Tre prickarna. Men det är inte det längre. Jag måste sluta med det. Ja, nu är det ju lyckskolan. Det är därför det är blindskolan. Estelle går där. Ja, Estelle. Men det får man inte... Och nu ska Madde... Vad säger det? Jo, alla vet det. Och Charlie Schulman går väl också där? Charlie Schulman. Ja, men säg jag. Alla som vill... Alla Flipp som... bort! Nej, vadå? Alla som vill vara... Liksom... Karlsson, gick du där? Nej, gick inte Karlsson. Enskilda? Nej, inte enskilda heller. Lundberg? Nej. Sitter du? Nej. Vad gick du då?
Jag gick CP-tasten. Nej, men jag liksom jag gick Östra, hela tiden Östra, så här. Ja, precis. Jag gick hela tiden lite så här lite fattigare, för de som var lite fattigare och de som var aha lite dummare. Ja, ja, jag fattar precis. Det är liksom Djurgårdsskolan, Östermalmsskolan, Gärdet. Det är bland de tuffaste skolorna. Där var det flott säker väst. Ja, det är så mycket. Jag brukar säga liksom att det är farligt. Jag är upptäckt nu med Branne och Ahmed. Ja. Och de är då mycket snackat med från orten och sådana saker. Ja. Och jag säger till dem, alltså, du vet inte vad orten är. Alltså om du inte är du inte uppvuxen liksom på Östermalm. Och du liksom har gått på Gärdet. Ja. Där liksom gick folk i Canadian Goose-jackor ja och rånade folk ja på Canadian Goose-jackor. De behövde ju inte ja Canadian Goose-jackor. De gjorde det bara för att vara kul. Liksom. Mm. Och sen Öster då såklart. Oh, Öster var ju en riktigt pantad skola när jag gick där. Ja, man kunde bara. Men det är ganska många kändisar som har gått där. Ja, ganska många pantade kändisar. Nej, vem den här? Ja, den som man är längst säger vem fram. Du är, i alla fall. De har ju snyggat till oss lite. Det där är inte du. Jo, de har snyggat till oss. Är det Photoshop? Ja. Åh, fan. Nej. Det där är den kraftigaste Photoshop jag sett på länge. Man kanske, det är meningen. Kanske hade en bra sommar. Det är meningen, vi ska sitta och ha opererat oss. Aha, men så, då skulle ni ha gjort det lite till. För nu tänker man ja, bara att så här, och det är en gammal bild. Jag tror så här att Branne, det fanns en tidigare version där vi såg superopererade ut. Ja, jag tror att ni ska ta och sen det så slog Brannes fåfänga till. Kommer du ihåg att jag skrev till dig någon gång och frågat om han var singel? Ja. På natten. Men han är singel. Nej, nej, han heter det nej nu. Okay. Nej, han är super icke-singel. Ja, men jag är inte heller singel. Sen men då? Du hade ju bara... du hade ju bara dykt upp så hade det gått jättebra. Ja. Det är bara plocka. Branne är ju också, du gillar, han är också en jättelik man. Liksom. Ja. Superstor. Ja, det vet jag. Jag har ju brottat mot honom. Har du det? Ja. Det är sant. Jag är så jävla sur för någonting han sa. Vad sa han? Jag kommer inte ihåg. Antagligen var något på min bekostnad. Okej. Ett ljud. Han är lite mobbing. Han kan vara superduper mobbing. Men min morfars pappa har vunnit medalj i OS i brottning. Mot jag Branne? Jag kan nog ta honom. Mot Branne! Är Österrikes medalj då, eller? Nej. Jag började bita honom och sånt. Nej men usch. Ja, men jag var tvungen. Och det var riktigt kurr alltså. Ja, riktigt kurr var inte han upplevde det så. Kan du uppskatta fotbollsspelare som bits? Ja. När hände det så? Finns det? Nej, men rent generellt så bits väl lite ändå då. Suárez gjorde ju det. Jag tror på Suárez när han säger att det är liksom med ren instinkt. Ja. Jag tror aldrig att det är planerat liksom. Nej, jag tror bara nej. Det måste bara komma för det är så udda grejer att göra. Ja. Mm. Härligt, nu måste vi sluta. Ja. Imorgon är Ygeman här alltså, tillsammans med Jesper Hoffman. Det är ett möte som man verkligen vill uppleva. Mm. Ja, gud. Det kan gå precis hur som helst för båda två. Tack för att ni tittat, tack för att du kom Jonathan, tack, Julia, ja. Per och Otto och Kalle som sitter där borta, som är hjärtat i det här. Och tack alla som lyssnar. Ja. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia. Samla sporten på ett ställe och få bättre pris.